Sändningen från Svenska Cupen sponsras av Flygbolaget Bra, GP Batteries, laddningsbara batterier, och Hultafors handverktyg. Malmö anländer till Malmö IP för match i Svenska Cupen. Om de vill ut i Europaspelet i år så gäller det att vinna cupen. För Norrköpings del, som inte förlorade en enda match förra säsongen mot Malmö, så har de redan Europabiljetten säkrad. Och de har ju fina minnen ifrån Malmö. Det var ju här i Malmö som de säkrade SM-guldet. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till Malmö IP. Kvartsfinal i Svenska Cupen mellan mästarmästarna Malmö FF och regerande svenska mästarna IFK Norrköping. Och det är slutsålt. 4500 personer är på plats. Och det är ganska så kyligt. Blåser inte så mycket som vi trodde det skulle göra inför matchen. Och det är lite spänt. Lite spänt, speciellt för Malmö FF som du var inne på här. Måste vinna för att få spela i Europa. Och med dem... Man har ju verkligen fått smak på att spela Europa med sina två senare år då, där man har fått vara med i Champions League-gruppspelet. Så att det är viktigt för Malmö att fortsätta få spela Europa, så att det ligger väldigt mycket press på Malmö FF idag. Och Norrköping är ju, som vi sa tidigare, redan klara för Europaspelet som de vann Allsvenskan. Hur mycket tror du det spelar in inför en sån här match? Nej, men det är klart att Malmö bör vara hungriga, men samtidigt så tror jag att Norrköping är ett sånt lag som verkligen går för det. Så att man är inte nöjda, utan man vill vinna cupen. Jag pratade en del med Janne här tidigare, sagt också att de kommer gå för att verkligen vinna cupen och vinna allt de ställer upp i. Så att det finns en hunger i detta Norrköping också. Jag kollar lite på uppvärmningen här, David. Och det såg väldigt bra ut när man spelade det här smålagsspelet i Norrköping. Bollen gick väldigt snabbt längs backen och det var ofta rätt adress. Så att de såg heta ut här på uppvärmningen. Och de var så pass heta som var ute kanske 10 minuter innan Malmö-spelarna kom ut för deras uppvärmning. Några andra som känns taggade och heta idag är ju Staffan Lindeborg och Marcus Johannesson. Med all respekt för gruppspelet som har pågått nu 3 helger i rad, Marcus, så skulle man väl kunna säga att nu, idag, här i Malmö börjar fotbollsåret på allvar. För det här är en höjdare match. Ja, det är en prestigematch också efter föregående år när Norrköping då knep SM-guldet här nere i Malmö. Så det är en riktig prestigekamp inför det här säsongen som kommer. Dessutom möts de här lagen också i den allsvenska premiären. Vi tittar här på Malmös laguppställning, startelvan, där Frans Brorsson nu får spela från start. Skälet är att Rasmus Bengtsson är skadad. Så har vi Levicke med på mittfältet naturligtvis, och så 2 nya namn för många av er, nyförvärven. Nummer 7, dansken Christiansen, och nummer 24, islänningen, forwarden Kjartansson. Jag är spänd på Christiansen centralt på mittfältet. Jag kanske tycker att Malmö har saknat den här kreativa spelfördelarna. Man spelar mycket med Levick och Adu tidigare. Christiansen har fått väldigt mycket beröm i början av säsongen. Så ett spännande spelare att titta på idag. Svenska mästarna kommer utan sin målvakt David Mitov Nilsson. Han har skadeproblem fortfarande. I mål därför estländaren, den unge, något orutinerade Andreas Weikla. Och här finns i denna startelva 4 stycken som var med på Erik Hamrens januari-turné. Nummer 6, högerbacken Linus Wahlqvist. 14, Niklas Berkrot. 5, Kristoffer Nyman. Och så han då som vann skytteligan förra året. Nummer 10, Emir Kujovic. Ja, Kujovic har börjat den här säsongen bra också. Gjort mål här i Svenska Cupen. Men framförallt Tekke på mitten har vi hört mycket gott om. Se hur han, istället för Fransson som spelade förra säsongen, ska axla det ansvaret centralt på mittfält. Berkrot tillbaka skadefri. Jättespännande att se. Kommer slåss för en plats i Rio i OS-truppen. Ser jag fram emot. David? Det är tydlig dominans från hemmasupportrarna här inne som håller igång på ett väldigt imponerande sätt. Inte lika många Norrköpingssupporter på plats, men väl utanför så träffade Elena Lövholm en från varje läger.
Nu står vi här utanför Malmö IP och supportrarna rör sig in på arenan för att titta på dagens kvartsfinal. Och jag har lyckats stoppa två av dem. Vi säger hej till Thelma Ann. Du håller på Malmö FF. Jag måste fråga dig, den här pressen som alla pratar om, att Malmö måste ta sig ut i Europa, känner man av den? Absolut, det tycker jag. Vi har ju varit där nu två gånger om och när man väl har varit här så vill man ju såklart tillbaks. Men det är inte det som är själva det absolut viktigaste, utan det är ju att ta dubblen i år, helt enkelt. Mm. Vad tror du om läget i truppen och era chanser idag? Jag tror det är bra. Jag tror vi är favoriten här. Mm. Men som äkta malmöit så måste jag säga att jag inte vill jinxa det. Utan det får vi se sen efter mat. Mm. Mm. Fredrik Nilsson, du håller på IFK Norrköping och ni har ett väldigt succéartat 2015 att leva upp till här. Hur känner du inför det? Jag tycker det känns bra, men det känns ändå som att Malmö har mera av favorittrycket på sig faktiskt. Och det här kravet att de ska ta sig ut i Europa. Och jag tror det kommer passa oss bra. Mm. Likadant förra säsongen, då tog vi två segrar mot Malmö. Så det känns bra. Mm. Malmö landade ju som bästa grupp etta. Vad tror du blir nyckeln för Norrköping att knäcka dem idag? Jag tror att nyckeln sitter mycket i våran offensiv faktiskt, att vi får igång Kujovic och Nyman där framme. Mm. Sen så hoppas jag att Vajkla, våran reservmålvakt som det är, kan leverera nu i Davids frånvaro. Så där har vi nycklarna. Mm. Bra, det märks alltså på stämningen att det är mycket som står på spel för båda de här lagen idag. Vill ni läsa mer om Svenska Cupen så gör ni det i min blogg och den hittar ni i våran app. Tillbaka till dig David. Appen, ja. Har du laddat ner den? Ja, såklart. Såklart. Mm. Och om man vinklar på den så kommer text-tv. Ja, det är så briljant. Bra. Det är så bra. Ska vi fokusera på spelet och matchen då och ta oss an hemmalaget Malmö som, om man bara resultatmässigt kollar, de vinner sin grupp överlägset. Men vad är din känsla, hur är deras form? Nej, men den är absolut på uppåtgående. Jag tycker man började väldigt tveksamt mot Sirius i första cupmatchen. Där var man inte alls påslagna och hade verkligen problem mot superettanlaget Sirius. Men så har man tagit sig. Ängelholm började bli ännu bättre. Och sen nu senast mot GIF Sundsvall så var det riktigt, riktigt bra. Någonting som man verkligen har fått igång är Christiansen, den nya dansken. Som inte bara är en teknisk spelare utan en bollvinnare också. Någonting som verkligen förstärker detta Malmö FF. Så att han är jätteviktig. Kjartansson där uppe på topp. Tycker jag har fått igång samarbetet med Rosenberg på ett alldeles strålande sätt och blivit bättre och bättre ju mer matcherna har gått här. Så att han kommer också fått Malmö få stor nytta av. Jag har följt honom i Norge. Det är en målskytt av rang. Kan göra mål på alla olika möjliga sätt. Och just samarbetet Kjartansson och Rosenberg, det blir väldigt, väldigt intressant att se. Och bortalaget IFK Norrköping som många säkert känner väldigt mycket och vet väldigt mycket om. Du vet lite mer för du har varit och besökt dem och Janne Andersson. Hur tycker du att de har hanterat den här framgången? Alltså, ligger det kvar? Har det smygits in om mättnad att de har vunnit eller finns hungern kvar? Ja, jag snackade ju med Janne om det där och han tycker det har blivit lite väl mycket firande. Man har blivit bjudna på en massa olika grejer och de hade satt upp skyltar i omklädningsrummet med guldet och allting. Han rev ner allt och sa nu är det nock. Nu tittar vi på 2016 och så glömmer vi det som har varit. Och det är helt rätt. Det går inte att leva på gamla meriter och fotboll. En färskvara och jag tror att Janne har tagit ner dem på jorden och att de levererar från start 2015. Och det tycker jag man har gjort också. Helt okej här i gruppspelet, även om det har varit lite småknackigt vägen fram här, så ser det ändå helt okej ut för IFK Norrköping. Vi är alltså framme i kvartsfinal i Svenska Cupen. Vi hade ju en match igår som spelades som Häcken vann mot Halmstad på övertid. Samtidigt nere i Kalmar så går deras match igång då, Kalmar mot Helsingborg. Och sen så har vi våran match här då på Malmö IP, Malmö IFK Norrköping. Och sen på tisdag, match som vi sänder på SVT, slaget om Stockholm, AIK
mot Hammarby. Och ni som missade matchen igår mellan Häcken och Halmstad, så var det en tight match hela vägen fram till på övertid när Häcken avgjorde. Mm, och det är Jeremy, för jag gillar den här forwardstypen som dyker upp där 30 sekunder innan slutet. Väldigt tungt för Halmstad som försvarar sig väldigt, väldigt bra, även om Häcken hade bud på några fler mål. Men Halmstad, nej, de ser intressanta ut inför sin superettasäsong, men Häcken vinner trots allt rättvist. Och för er som jag absolut inte vill se på matchen mellan Malmö och Norrköping, utan längtar efter att få se hur det går mellan Kalmar och Helsingborg, då är det bara att ta det in på sportsajten, för där sänder vi den matchen live. Kalmar mot Helsingborg alltså på våran sajt. Vilka vinner idag? Nej, men jag tror att Malmö vinner på grund av just den hungern att de behöver vinna för att kunna spela i Europa. Just den lilla, och sen plus att det kommer bli ett enormt tryck från supportrarna här. Vi har redan hört här på uppvärmningen att de börjar elda igång det. Fansen förstår också att detta är chansen, så att liten slant på MFF. Vi tar oss tillbaka till Staffan och Marcus. Malmö IP, den gamla fotbollsarenan i Malmö. Och en härlig inramning denna trots allt lite vårkalla eftermiddag. Vi hoppades på vårsol och 7-8 plusgrader, så blev det inte. Det var ju här i Malmö som Norrköping säkrade sitt SM-guld. Rosenberg utvisade efter 5 minuter. Malmö vann med 2-0. Så här i Malmö som allsvenskan startar. Den allra första matchen spelas 2 april. Och det märkliga är att då är det Malmö-Norrköping igen. Härlig stämning även på denna arena. Malmösången som brukar klinga ut på just det här sättet också när Malmö spelar på Swedbank Stadion. Ska vi fördjupa oss lite mer, Marcus, i laguppställningen då? Anton Tinnerholm var ju också med i landslaget i januari, dock inte Levicki. Han fick ledighet under januariturnén. Och det intressanta är väl nu, till att börja med, hur klarar Brorsson mittbacksjobbet? Ja, det är en delikat uppgift med tanke på att Allan Kuhn är en väldigt offensiv tränare. Jag har förmånen att spela med honom om några år. Och det jag tyckte man brast stundtals förra säsongen, framförallt man såg man möter bättre motstånd, det var just i backlinjen. Hur man hanterar. Jotun hade problem med defensiven. Mittbackarna var väldigt skadebenägna. Det var Kari Arnason och Tindron som var de bestående spelarna bak. Så här har man ett digert jobb framför sig att få spela in det här. Vi tittar på Norrköpings startelva också då. Malmö FF i ljusblått som vanligt. Så här ser den ut. Teke på mittfältet. Och nu går det åt till Kalcik in på Kristoffer Telos bekostnad som vänsterback. Och så finns det då en ny mittback också från Sundsvall, Jon Juni Fjolusson. Tacksamt läge att komma in för Fjolusson ihop med Andreas Johansson naturligtvis, som är stabiliteten ihop med Sjölund där. Det är de som bibehåller den här ryggraden ihop med Kujovic, Nyman, som sagt Daniel Sjölund och Johansson. Där får man en stabilitet i det här. Så det är viktigt att få upp hungern på dem nu, veta att det är allvar, veta att det är en ny säsong. Det är lätt att säga det, det är svårare att bevisa det. Det ska bli jättespännande att se. Så, och framförallt också som jag var inne på innan matchen, Teke här inne kommer in bredvid Sjölund, det ska bli jätteintressant. Och Traustason, kan han fortsätta leverera på den nivån han var förra året?
Sändningen från Svenska Cupen sponsras av Flygbolaget Bra, GP Batteries, laddningsbara batterier, och Hultafors handverktyg. Yes, jag står här med tränarna inför avspark. Allan Kohn, ni hamnade i underläge i 2 av 3 gruppspelsmatcher och lyckades vända det sen. Hur ska ni göra för att undvika det nu mot lite tuffare motstånd? Nej, vi ska få en bra början på matchen och försöka sätta press på Norrköping så fort vi överhuvud kan. Så det hoppas jag får se på grabbarna idag. Du fick ett bra besked gällande Mollins i förra matchen. Han kom in och gjorde 2 mål. Tror du att det blir någon speltid för honom idag? Det vet man aldrig i fotboll, men jag vet att han är hit. Mm. Tack så mycket. Janne Andersson, Malmö är såklart en motståndare du har stenkoll på. Vad blir viktigt för att ni ska vinna den här matchen idag? Vi har haft en liten rörig försäsong och nu blir det lite rörig med Arne Torstad som fick lämna in precis innan matchstart. Det har varit mycket skadesjukdomar, så vi är inte riktigt... Vi har inte presterat 90 jämna minuter ännu. Det måste vi göra idag om vi ska gå på Malmö. Tack så mycket. Det var tränarna alltså inför den här kvartsfinalen. Nu lämnar jag över till dig, Staffan. Dags för avspark på Malmö IP. Då fick vi besked om Traustason då, som alltså värmde upp men som inte kommer till spel. Det där var ju naturligtvis inte vad Norrköping behövde. För Traustason är en viktig spelare som nu kommer att saknas. Andreas Blomqvist, nummer 7, nyförvärvet, tar Traustasons plats. Han är rutinerad trots sin ungdom. Så nummer 7, Andreas Blomqvist, spelar på den plats. Kojovic sökte just Blomqvist där innan Norrköping kan klara upp situationen. Norrköping är alltså helrött. Malmö FF i behov av ett avancemang till semifinal. Malmös enda chans att få spela ut i Europa alltså i sommar är att vinna Svenska Cupen. Lewicki jagas av just Andreas Blomqvist. Oskar Lewicki, landslagsspelaren som är högaktuell för EM-truppen naturligtvis. Tinnerholm har väl samma ambitioner. Anton Tinnerholm. Malmö frispark. Traustason var ju med och spelade fram till det första målet. Ja, han gjorde det första målet förresten i cupspelet. Och sen spelade han fram till ytterligare något när Norrköping inledde med att besegra Östersund med 4-0. Norrköping vann sin grupp på 7 poäng. Man kryssade mot Jönköping Södra i den sista, i och för sig betydelselösa matchen. Norrköping hade vunnit gruppen dessförinnan. Malmö däremot vann ju alla sina 3 cupmatcher. Blomqvist skapar irritation när han landar på ryggen på dansken Christiansen. Och domaren Mohamed Al-Hakim vill ha ett litet samtal med båda efter den här duellen. Ja, men det är skönt att se att det finns lite känslor, att det gäller lite grann. Absolut inga konstigheter i den här situationen, men det är laddat. Dåligt slaget frispark utav Tinnerholm. Där fanns en möjlighet för Norrköping att snabbt gå till anfall. Allan Kohn, ja, du nämnde Marcus att ni hade spelat tillsammans. Det var i Örgryte där dansken var en mycket löpstark mittfältspelare på sin tid. Ja, han spelade till höger. Vi spelade diamant och han spelade till höger. Ganska central yttermittfältsroll om man får säga så. Oerhört skicklig passningsspelare, väldigt klok, taktiskt väldigt driven. Han kan prata med både medspelare och motspelare och alla möjliga. Det är munnen glappar i ett på honom, så det är, Malmö kommer få en tränare som kommer engagerad i mycket direktiv, men är väldigt taktiskt driven. 2 islänningar i båda startälvorna. Ja, nu försvann ju ändå Traustason. Så att det är 3 islänningar på plan efter Traustasons sena besked att han inte kunde spela. Rodic tar inte inkastet, det gör istället Tinnerholm. Vi har alltså 2 nyförvärv för säsongen i Malmö startelva. Dansken Christiansen då på mittfältet. Han spelar med Lewicki och så den här killen, nummer 24. Islänningen Vidar Örn Kjartansson. Jotun hinner den bollen. Peruanen, vänsterbacken som var ny förra året. Första hörnan är Malmös och den kommer efter drygt 3 minuters spel.
Malmö, Allan Kuhn var inne på det, få en bra start. Men jag menar att han spelar tryck, sätta upp bollen, vinna fast andra bollarna och få lite tryck på Norrköping så man kommer in första minuterna. Det är det man vill göra och det har Malmö lyckats med de här. Så man är inne i matchen. Båda mittbackarna, Malmös, Arnason och Brorsson är i straffområdet. När Rodic väljer den här varianten, Jotun, Nick Skarv, Berget var väl tanken. Men ganska långt ifrån den första stolpen. Norrköping går inte speciellt högt upp. Försöker väl att hålla ihop sina lagdelar nu till att börja med i matchen. Brorsson. Det där är snyggt. Jotun. Arnason försöker sig på ett långt uppspel mot Rodic som hamnar i rygg på Tikalcic och som inte hinner fånga upp passningen. Vladimir Rodic alltså till höger på Malmös mittfält. Normannen Berger till vänster. Malmö saknar alltså Rasmus Bengtsson. Han tvingades bryta den senaste cupmatchen när Sundsvall besegrades med 4-0. Brorsson kom in, fick ganska mycket speltid och det är Brorsson då alltså som spelar mittback. Ett alternativ hade varit Cavallo, men han har också skadeproblem. Bra spel. Berggrot attackerar, avancerar. Här kommer Linus Wahlqvist och här kommer Norrköpings första hörna i matchen. Ja, jättebra. Anfallet börjar faktiskt på andra kanten när Nyman är stark, håller undan två Malmö-spelare och håller i bollen som är så viktigt. Norrköping ställer dem snabbt, så jag tror de vill göra idag. Fjolusson är en bra huvudspelare också. Mittbacken, islänningen, nyförvärvet från Sundsvall. Nummer 3, Andreas Johansson, kollegan, finns också på plats. Bra kaptenen i Norrköping, men det är en dålig slagen hörna som hamnar hos Levick. Wahlqvist. Malmö flyttar upp. Weikla spelar upp lite dåligt. Så Malmö kan anfalla. Gör det genom Rodic. Som slarvar bort möjligheten. Men ändå bra Tinnerholm. Sätter fart på den direkt. Ett tillslag sätter ut den på Rodic. Man drar nytta av en dålig spark av målvakten i Norrköping. Och plöjer plötsligt så dålig touch av Rodic. Men där hade han annars haft en mot en. Bra utav Tinnerholm. Arnason, aktuell, högaktuell naturligtvis för Lasse Lagerbäcks isländska landslag. Som också snart ska spela landskamper. Här kommer Kujovic. Och Berggrot är spelbar. Brorsson får se upp. Berggrot skjuter, retur. Och inte slut än, för Sjölund skjuter också. Två bra skott, Berggrots första och sen då Sjölund strax över. Det här är inte intressant. Här får Malmö inte tappa bollen som man gör. För det man gör i uppspelsfasen är att man flyttar in Berget, flyttar upp Jotun väldigt högt. Och vad händer då när man tappar bollen? Jo, jätteyta bakom Jotun nu på högerkanten. Det Berggrot älskar att komma emot den. Det där gillar inte Allan Kuhn med tanke på hur de har startat här. Tanken är ju att Jotun ska gå lite högre upp oftast än Tinnerholm på högersidan. Men båda är offensivt lagda. Och det är klart att med Berggrots snabbhet där på en yta som Jotun har lämnat så kan det bli fler kontringar och fler farligheter för Norrköping. Och den vet Jan Andersson om och det har varit väldigt tydligt att Berget har klivit in centralt i banan och Jotun, framförallt den bollen, varit här på högerkanten. Där är Jotun alltså framme i forwardslinjen. Där är han på bollen. Han var alltså längst fram tillsammans med Rosenberg. Och det är klart, då blir det ytor bakom denne peruan. Man spelar sin fotboll både i Peru, i huvudstaden Lima och i Brasilien, i Vasco da Gama. Arnason. Dålig passning, lätt för Wahlqvist att ta ner. Han slår en lång boll upp mot Andreas Blomqvist. Blomqvist får inte riktigt kontroll på bollen, men Norrköping får inte heller någon hörna. Nej. Det är Andreas som är sist på den bollen. Han har gett av på gången, det kommer krävas av Blomqvist, för det är precis det Traustas han gör. Kommer in väldigt centralt. Poängspelare i Norrköping, gör väldigt mycket poäng förra året, både passningar och mål. Grymt viktigt. Så Andreas som egentligen är en central spelare mer
Det blir nog ganska naturligt för att söka sig in i den positionen. Till Kalchi, Sjölund. Bra spelat. Blomqvist. Teke, nummer 27. Bra passning ut till Bergkrot. Han väntar in Wahlqvist. Nej, han slår en passning istället mot den första stolpen och där är Brorsson och spelar undan. Bergkrot tar ner. Titta vad snabb han är. Lewicki tar över och skickar upp bollen mot Rosenberg som går upp i duell. Men den förlorar han mot Fjolundsson. Norrköping har börjat bra. Första 9 minuterna. Jag trodde Malmö mera skulle trycka på i matchinledningen, Marcus. De har fått ett par när Malmö har tappat boll och då vinner man bollen. Får ställa om ett par gånger och då blir man i Malmö mentalt lite grann. Blir lite mer räddhåg, sen vågar inte lika mycket. Och då har Norrköping inte sin i det här, nu efter 10 minuter som du säger. Så ja, bra matchinledning tycker jag. Okej, kvalitet från båda lagen, men de känner väldigt mycket på varandra än så länge. Malmö vill ha frispark, så blir det inte. Teke istället. Han har 4 medspelare med sig i anfallet. Bergkrot vänder hem, spelar Wahlqvist. Wahlqvist, härlig passning mot Kalcic som påbörjar löpningen långt innan passningen slogs. Blomqvist lämnar över till Kalcic. Arnason undan. Kristansson så skickar till och håller upp bollen. Till Norrköping. Andreas Johansson. Där är Nyman på väg hem efter att ha varit i offside-position. Norrköping vill ha inkastet men det blir Malmö som får. Fjolundsson rotunerat in i ryggen på Rosenberg. Inte direkt någon oskjutsthet. Men han störde Marcus. Berget släpper bollen. Wahlqvist tar den. Ja, bra läst av Wahlqvist. Bergkrot får Berget på sig. Vill ha frispark, får inte det. Många tuffa dueller. Jotun avancerar. Gör det bra. Teke stör. Passningen kommer in. Rosenberg faller. Ingen avblåsning nu heller. Mycket dueller. Ja, det är härligt. Det är härligt. Det vill jag. Öppna schyssta dueller rakt framifrån. Sätter fart på matchen. Bra. Rosenberg hade gärna sett en frispark där. Det var ju Rosenberg som blev utvisad efter 5 minuter i den sista allsvenska matchen förra året. Och Malmö fick dessutom Brorsson utvisad i den andra halvleken. IFK vann ju den matchen när de säkrade guldet och gjorde det med 2-0. Första guldet för IFK Norrköping sedan 1989. Och även det guldet vann Norrköping just här i Malmö. Berget nytt skarvar. Andreas Johansson spelar undan. Kujovic kommer från offside. Kuhn rättar till den blåvita halsduken. Tinnerholm. Arnarsson. Lewicki. Oftast i den där positionen. Lite defensivt på mitten. Där har han ju under fjolåret haft Adu oftast som den närmaste mittfältskollegan, men han är utanför laget, är inte ens med i truppen. Fjolundsson spelar till inkast. Här kommer vi se en tydligare rollfördelning tror jag på central på mittfält, eller vilket kommer djupa i Christiansen. Ligger som en mer offensiv, tydlig mittfältare, får ge understöd, sticker iväg, hittar de sista passningarna. Blir det kanske mer en diamant? Du var inne på det tidigare, det var så ni spelade i Örgryte där. När du och Korn höll till på mitten. Jag vet att Allan har mycket för sig. Sen har det hänt mycket i fotbollen sen det där hände. Men diamanten har slipats. Den har slipats kan man säga.
plattats ut en hel del också ibland. Annars var det ju en period när det talades väldigt mycket om diamant på mittfältet. Rodic spelar lite snålt, men Rosenberg fixade ändå. Bra spelat utav Christiansen. Berget avancerar, skjuter. Och inte riktigt träff. Ja, men återigen ser vi hur centralt Berget går, och Jotun sticker direkt på kanten när han kommer in där. Och de här är väldigt, väldigt skickliga, de här offensiva spelarna. Jag är väldigt nyfiken inför den här säsongen. Det är Rosenberg till Christiansen till Berget. Då går det fort och det är hög kvalitet på de där herrarna. Jotun, Levicki, Brorsson, Frans Brorsson, ja. Son för övrigt till Jonas Brorsson som spelar svensk fotboll för Trelleborg förra säkert. Rodic, Levicki, här rullar Malmö bra boll. Och Jotun är långt upp, 20 meter längre upp. Brorsson tar upp bollen just till Jotun. Här kommer inlägget. Mot Rosenberg, till Rodic och till Malmös första målchans. Det är ett snyggt anfall. Det är en bra målchans. Och den som skapar det, skulle jag vilja säga, det är Frans Brorsson som vågar ta ytan med boll. Det är så lätt gjort att man blir slå illa slå. Det här tar han yta, titta. Lockar till sig motståndarna. Och då så släpper han ut en Jotun. Precis rätt läge som skapar ytan. Bra Frans Brorsson. Precis det man vill ha ut av mittbackarna när man möter ett ganska lågt stående försvar. Vi har spelat i 15 minuter på Malmö IP. I Kalmar är matchen minuten senare, men fortfarande mållöst mellan Kalmar FF och Helsingborg. Och igår alltså säkrade Häcken semifinalplats. Ett lag är klart för semifinal, inget superettanlag kvar. Oj, det skottet från Christiansen tar rike på Johansson, men som reser sig ändå direkt. Bra framspel till Christiansen från Tinderholm. Och så är Rosenberg där. Men får inte träff eftersom Andreas Johansson täckte bra. Sjölund tittar ut mot höger. Kujovic är på språng fram. Men det är Berkrot som får bollen. In i straffområdet sticker Nyman och Kujovic. Berkrot tappar bollen i duell med Jotun. Sen gör det bra. Malmö får behålla. Nej, där kommer en avblåsning. Där kommer en frispark. Bra gjort av Jotun ändå. Det var det vi hade klagomålen på hans stundtals förra året, att hans defensiva spel, kanske framförallt positionsspelet, men viktigt att han kommer in bra i defensiven för den här säsongen. Levicki. Titta vad högt upp Jotun är hela tiden. Mer som en vänsterytmittfältare när Malmö har boll. Här spelar han bollen snabbt till Berget. Berget, Kjartansson och Weitland. Andreas Weitland, den unge målvakten, estländaren alltså. Som har fått spela ganska mycket nu. I och med att David Mitov Nilsson har haft skadebekymmer. Först revbensskadad. Rosson, återigen, sticker han på en utflykt. Tinderholm är inte spelbar. Christiansen istället. Rodic. Bra Malmö-spel nu. Och så tappar Rodic bollen. Berkrot. Kujovic söker sig ut till höger. Han är offside. Får vända tillbaka. Malmö går ganska högt upp med sin backlinje. 10 meter ifrån mittlinjen.
Olofsson. Det var ju David Bo Wiklander som spelade i mittback förra säsongen, men han fick inget nytt kontrakt i Norrköping. Med i startelvan var också Kamara när guldet säkrades. Kamara har tvingats avsluta sin karriär efter oväntade hjärtbesvär. Här kommer Rosenberg. Berget. Rosenberg in i straffområdet. Berget försöker komma förbi Wahlqvist. Belönas med en hörna. Alla spelar väldigt lika i defensiven med Malmö och Norrköping. Generellt så spelar de väldigt lika överhuvudtaget även i uppspelsfasen. Men man ligger och väntar lite. Vill vinna bollen centralt precis som det blev nu när Norrköping tappar bollen. Sen vill man smälla till. Ställa om snabbt för att komma till snabba avslut. Rodic ska slå hörnan. Arnason vid den andra stolpen bakom ryggen på Andreas Johansson. Där borta är bollen, men det är Fjolusson som nickar ut den. Christiansen lyfter fram den. Arnason. Det vinkat, det är offside. Norrköping saknar en spelare till som var med i sista matchen när guldet säkrades. Och det är inte vilken spelare som helst. Det är Alexander Fransson som såldes till Schweiz och till Basel. Han gjorde ju en fantastisk säsong, Alexander, förra året. Verkligen. Jag väntar lite på hans genombrott och det kom verkligen nu. Så välförtjänt, men det är också mycket, mycket ära åt Daniel Sjölund som började den här matchen väldigt bra och som gjorde Alexander Fransson bra där inne. Han är tryggheten, väldigt bollskicklig. Duktig på att sätta sina medspelare i bra situationer. Det ska bli intressant att se hur han klarar sig på egen hand. Det ska bli intressant att se hur Norrköping klarar sig utan Fransson den här säsongen. På den positionen spelar ju nu Teke då idag. Och det alternativ där är ju Andreas Blomqvist som fick hoppa in här nu då. Väldigt tätt in på avspark i och med att inställningen Trastason inte mådde bra. För det är väl det tror jag som är skälet till att Trastason inte kan spela. Här har vi Nyman som inte har kommit med i spelet. Det gjorde han inte nu heller. Kristoffer Nyman. Frispark. Malmö. Andreas Johansson får en tillsägelse. Rosenberg tycker att det är berättigat. Andreas väldigt högt upp där. På motståndarnas planhalva. Ja, det är klart att han tar tillfället i akt och skavar lite på Rosenberg. Han vet att han har varit lättretad. Han vet att han åkte ut förra sista matchen förra säsongen. Så det är klart att han är där och retas lite. Och han vet också om att Rosenberg spelar ungefär på samma sätt. Det är ge och ta. Han kommer ge tillbaka under den här matchen. Rosenberg ännu inte målskytt i cupspelet. 10 mål har Malmö gjort. Berget bästa målskytt med 4 mål. Han hade en förhållandevis lite mer trög säsong om man jämför med för 2 år sedan. Det var fantastiskt när han kom hem. Han är fortfarande väldigt, väldigt bra och väldigt, väldigt nyttig för Malmös spel. Men det är klart man vill ha de där målen från honom också. Han var ju oerhört viktig i Champions League-spelet med sin rutin, med sin spelstil, med sin tuffhet, med sin attityd, med sin förmåga att störa motståndarna, inte bara med mål. Lugnt agerat utav Weikla, även om passningen var svår. Den går till ett Malmö-inkast som Tinnerholm tar snabbt. Fjolusson täcker. Gör det bra. Arnason i ryggen på Nyman. Mycket bra gjort utav Arnason. Christiansen. Levicki. Luton sticker framåt på vänsterkanten. Rosenberg får bollen. Och får en ny smäll. Och får en ny frispark. Den här gången i duell med Andreas Blomqvist. Det där är ett hyfsat läge. Första varningen, Andreas Blomqvist. Nyförvärvet i Norrköping.
Den får ju Blomqvist lite till följd av Andreas Johanssons spark på mig lite mycket om den här situationen. Han kommer in ganska bortslöst. Och sent. Och sent. Ingenting att säga om. Jotun eller Berget? Jotun gjorde ett fantastiskt mål förra året mot IFK Göteborg på Gamla Ullevi. Han vann den matchen med 1-0. Ser ut som om Berget tänker skjuta. Nej, det blir Jotun. Och ganska ofarligt. Jan Andersson, guldtränare, som rivit ner skyltarna nu. Det är en ny säsong, det är ett nytt år. SM-guldet är färdigfirat. Det är Jannes budskap inför den allsvenska som väntar. Med premiär här i Malmö alltså, 2 april. Frispark för Norrköping. Sjölund, Wahlqvist. Bra passning. Bergkrot. Långt framför Jotun. In till Andreas Blomqvist som missar det perfekta målchanslägret. Ja, och det här är precis vad jag var inne på innan i början av matchen. Just där Jotun går bort sig totalt i det där uppspelet. Det är alldeles för enkelt pass som går rakt över Jotun. Han är på väg framåt. Bergkrot växlar. Och bra Andreas Blomqvist. Det är precis den där ytan Jan Andersson vill ha ut av sin vänster ytmyndfältare. Söka sig in. Kommer mot straffpunkt. Snett in och bakåt. Men alldeles för enkelt i det uppspelet Jotun. Det är naturligtvis en risk, Marcus, att låta Jotun gå så högt upp. Hur gick det där med Christiansen? Ingen avblåsning. Christiansen landade illa efter att ha varit uppe i luftrummet i en duell. Titta på det här. Han går upp i duell med Sjölund. Det är inte oschysst, men det gör ont. Ja, han klarar inte riktigt att ta emot sig där. Sjölund har inte riktigt koll, utan han ser att Christiansen ska komma. Inget jätteoschysst, men han landar väldigt olyckligt. Anders Christiansen. Ny förvärv. Spelade för Lyngby, Nordsjälland. Innan han sökte sig till Serie A, Verona. Det var därifrån Malmö hämtade honom nu till den här säsongen. Wahlqvist. Malmö pressar ganska högt upp. Norrköping löste det ändå. Ganska bra. Teke. Sjölund. Där kommer Norrköping. Anfall med ganska många. Man får se upp med omställningarna. Det kan komma en nu. Berget. Finns ytor borta på högerkanten hos Rodic. Som tar ner. Bra gjort Rodic. Christiansen. Teke. Tittar ut till vänster. Kujovic var på väg att springa offside. Blomqvist dras ner. Och Norrköping får en frispark. Blomqvist. Bergkrot. Här kommer ett inlägg. Kujovic, måltavlan där inne. Kujovic tycker att det är hans på Tinnerholm. Ja, det såg väldigt misstänkt ut. Hur ser på repriserna sen? Teke gör det där jättebra. Blomqvist. Kujovic är spelbar. Tinnerholm bevakar. Kujovic kommer förbi. Men det är ingen farlighet. Enkelt för vila. Så tappar Malmö bollen. Andreas Blomqvist vill ha frispark igen för Norrköping. Sjölund. Ut mot Nyman. Nyman vinner duellen med Jotun. Bergkrot, är det dags för ett nytt inlägg mot Kujovic. Bergkrot lätt förbi.
Bra ingripen utav Vilan. Kujovic tar ner, kommer inte till skott. Ja, det är Bärkroth som skapar farligheter på högerkanten med sina inlägg. Ja, man vill ha spelet där borta från Norrköping, så vill man ställa om snabbt. Nu ska vi se en gång till. Ja. Tinderholm och Kujovic. En gång till. Ja, visst är det där. För mig är det där hans. Norrköping skulle ha haft straff. Här kommer Kujovic. Det var han som såg och försökte påkalla domarens uppmärksamhet. Teke, skott utanför. Ja, men Norrköping bygger sitt spel mycket på vinna bollen, flytta över spelet på Jotuns sida, vinna bollen där, sätta in den bakom i den ytan och försöka vinna fast den på Bärkroth för att utmana där. Och det är lyckosamt än så länge. Man har inte skapat så många 100% chanser, så de få chanser man har haft så har det kommit på det sättet. Såg du, Kujovic och Tinnerholm snackade om situationen där också. Jag tyckte det var klar hands på dig. Du säger väl Anton att ja, men jag blir ju tacklad i luften där också. Läste du på läpparna eller? Ja, ungefär så tolkar jag det hela. Frispark Norrköping igen. Vi har spelat snart i 30 minuter. Det är inget mål, vare sig i Kalmar där Helsingborg spelar för en semifinalplats eller här i Malmö. Och igår fick vi vänta till det var 30 sekunder kvar av tilläggstiden innan det blev ett mål. Och innan Häcken säkrade sin semifinalplats. Johansson slår frisparken mot Kujovic naturligtvis. Jotun, smart spelat direkt i Berget som har kamraten med sig. Berget, hörna. Malmös tredje hörna. Olof Persson i samspråk med Allan Korn. Olof är ju precis som tidigare assisterande tränare. Han var ju det också till Åge Harreide i flera säsonger. Vad blir det för hörnvariant nu? Blir det Rodic, Tioton, precis som tidigare. Och så en utåtskruvad variant. Och där är Berget i den första solten. Det här var lite farligare än när de försökte den varianten första gången. Det är alltid farligt när man kommer på skarp på första stolpen. Väldigt svårt att försvara sig mot när det blir en riktningsförändring på bollen på det sättet. Fjordesson stressas, bra med bollen. Malmö går lite högre upp nu. Jag sätter press. Jotun. Andreas Johansson. Bärkroth. Här kan det bli farligt. Bärkroth. Jotun är ett antal meter bakom. Bärkroth mot första stolpen. Där var Nyman. Norrköping får nöja sig med ett inkast. Ja, samma yta, samma situationer med Bärkroth som kommer loss bakom Jotun. Man vinner boll. Ställer om i den ytan. Teke möter Bärkroth. Bra inlägg mot Nyman, över Nyman till Kujovic. Som tänkte sig att knorra mot den bortre stolpen. Rätt tänkt, men fel blev det. Den här gången. Den här gången. Ska man spela så tydligt med Jotunen så högt upp i banan så måste man göra någon tjänst. Då måste Frans Brorsson och Kari Arnason flytta spelet mycket tydligare i defensiven så att man täcker upp den ytan mycket bättre. Det blir ganska otacksamt om han är tillsagd och ligga så högt upp och ändå få jobba hem så långa sträckor som det blir och få jobba efter Bärkroth hela tiden. Är det någonting Malmö måste titta på hur man ska hantera? Rodic. Farligt. Och nära 1-0. Missförstånd mellan vänsterbacken till Kalcic och målvakten Weikla. Och så har du öppet mål och chans för Vidar Örn att göra 1-0. Ja, jättejobbig situation. Och det är klart att Kjartansson som målskytte som man är ska sätta den där. Hemmaplan 4 500. Drömstart på säsongen. Ja, Malmö har haft två riktigt bra målchanser. Det här är den bästa. Rodic. Här kanske det kommer en till. Det var Rodic som hade den första chansen. Skottet som gick över. Rosenberg. Jotun. Laddar.
skottet var på väg ut på gatan där borta, men den stannade den gamla. Han skulle velat att han släppte den ett steg till Berget när Norrköping kommer upp och pressar. Det är aldrig fel att avsluta, men Berget var superläge. Så jag tror han släppte ett steg till. Det har Bergkroth varit väldigt aktiv i Norrköpings anfallsspel, så det är Jotun som har varit den mest aktiv i Malmös anfallsspel. Det är en avvägning mellan de här, nu ser vi Bergkroth i bild. Det är en avvägning mellan de två, för Jotun och Berget skapar oerhört mycket framåt också. Så det är, ja, det är väldigt mycket offensivt på den kanten överhuvudtaget. Kjartansson, han som hade chansen att ge Malmö ledningen. Livicki ser inte upp, Nyman själv bollen. Norrköping försöker snabbt gå till anfall, gör det via Linus Wahlqvist. Nu är Jotun på plats och bevakar Bergkroth och stoppar. Och så frispark. Linus Wahlqvist. Numera med landslagsmeriter. Brorsson. Avancerar igen. Nu fick han problem. Ja, bra gjort av Nyman också. Ta upp jakten på Brorsson. Stressar honom så mycket att han gör ett dåligt alternativ för honom. Och tappar bollen. Väldigt farligt läge egentligen. Det är Kalcic. Bra samarbete med Sjölund. Sjölund i duell med Tinnerholm. Den vinner Tinnerholm med en duell. Kojovic. Brorsson undan, men inte bättre än att bollen hamnar hos Bergkroth. Nytt inlägg. Aron mot Kojovic. Över. Nej, Brorsson nickar undan. Wahlqvist. Det var Kojovic också innan Kjartansson spelar undan. Andreas Johansson, kaptenen, tar över. Wahlqvist. Wahlqvist tar ner. Teke. Bra spelat igen nu till Bergkroth. Bergkroth mot Jotun. Tinnerholm nickar om. Lite bättre än att Norrköping kan fortsätta genom till Katsic. Sjölund. Ja, Norrköping spelar bra anfallsfotboll. Modigt. Vinner väldigt mycket andra bollar när Malmö får inte till rensningar riktigt. Man vågar kliva fram. Vi såg Andreas Johansson våga ta in bollen och sätter upp bollen igen. Och jag tycker Norrköping, det här tycker jag är en av deras största styrkor. När de binder sig fast runt offensivt straffområde så är de väldigt kreativa, väldigt duktiga. Även om det här var ett kanske lite sämre beslut av Daniel Sjölund så är de väldigt duktiga runt där. Så när man väl får fast motståndaren djupt då är de väldigt kreativa i sina lösningar. Såg vi väldigt många gånger under förra säsongen. Det skilde 12 poäng mellan Norrköping och Malmö. Allsvenskan bok hade bokslut och det är Kojovic som är så nära att ge Norrköping ledningen nu på det här som bara liksom uppstår plötsligt. Ja, titta, en lång titta. Boll. Vad skicklig han är när han suger in den här. Karjanarsson är på väg in, man tror inte, men det långa benet suger in den med sån fin mottagning. Och så är det Kari som styr bollen, skottet till en hörna. Ovan nära Norrköpings ledning. Norrköpings hörna, nummer 2. Andreas Johansson vid första stolpen. Kojovic vid straffpunkten. Kristoffer Nyman har parkerat framför Johan Vila i mållinjen. Och Andreas Johansson nickar och får chansen. Och det är nära 1-0 igen för Norrköping. Och igen. Där var det ingen bra markering i Malmös straffområde. Oj. Andreas Johansson, vilket läge han får. Är det hans på mållinjen? Är det Rosenberg som tar med hans på mållinjen? Titta. Här. Nej, det är inte. Det ser ut som det är hans, men det är det inte. Jag tänkte väl det, för det hade väl inte Al-Hakim missat. Nej, den tar i magen på honom. Inga konstigheter, men vilket läge. Får inte släppa Andreas Johansson om någon i ett sånt läge. Mitt mellan målområde och straffpunkt. Händelserik första halvlek. Även om Kohl inte är nöjd med att det är mållöst. Det
kunde lika väl ha varit i Norrköpings ledning. Här kommer Tinnerholm. Bra inlägg. Berget kommer, men kommer för sent. Nyman i duell med Jotun. Gör det där riktigt bra innan han spelar bollen till Levicki. Rosenberg kan skjuta. Bajkla hinner. Det är händelserikt, Marcus. Ja, framförallt den senare delen, men det bygger väldigt mycket på. Och det är ett byte, Marcus, på gång. Ett byte till i Norrköping. Det där är ju lika oplanerat som det som Janne Andersson tvingades göra precis före avspark. Kristoffer Telo kommer att bytas in. Och skälet till det, vad är det? Bergkrok har dragit på sig en skada. Det var inte bra för Norrköping. Niklas Bergkrok, som har ställt till så mycket besvär för motståndarna, tvingas bryta matchen. Har känningar i högerlåret och in kommer Kristoffer Telo. Kristoffer Telo tar väl över sin vanliga position då som vänsterback och till Kalsic går över och spelar till höger på Norrköpings mittfält. Då saknar Norrköping nu sina ordinarie yttermittfältare. Det där är en försvagning. Bergkrot och Traustason båda sitter på bänken. Ja, det är jättesynd med tanke på att Bergkrot tycker jag har varit den mest aktiva och skapat en hel del oro där ute på den kanten. Sen det sätter också Jan Andersson i en svår situation med två byter redan i första. Ja, det blir det ju inte. Förlåt, Traustason bytte ju, tog man ju av innan matchen. Exakt. Så han har två byten kvar. Det har han. Det men med tanke på en eventuell förlängning så är det ju inte så bra. Fem minuter kvar av första halvlek, både i Kalmar där det också är mållöst och här i Malmö på Malmö IP. Kalmar-Helsingborg alltså parallellt med den här matchen. Jotun har lite tur. Christian som spelar Rosenberg. Så spelar Tinnerholm som spelar Rodic. Medspelare på väg in i straffområdet. Rodic vänder bort Telo. Spelar Tinnerholm som väl lyfter in bollen, ja, mot Rosenberg. Det är enkelt för Weikland. Jag skulle vilja att Rodic verkligen gick för att slå ut Telo i det läget. Han har honom med mot den. Han har fått honom där. Så vi låret på Niklas Bergkrot också såg det ut att vara, va? Exakt. Men jag skulle vilja att Rodic går hårdare där. Han är så skicklig mot den och är så rapp i steget. När han får den där läget, när man möter Norrköping som ligger så djupt annars, så är det så sällan han får de lägena. När han nu väl fick det, så gå för det och våga slå ut motståndare. Levicki. Rosson, vilka ytor för Jotun. Där ute är han. Levicki. När Levicki får bollen sticker Jotun framåt. Tinnerholm gör samma sak på höger sida. Bra gjort. Rodic lyfter fram. Tinnerholm, det här kan bli farligt. Snett in mot bakåt. Vilken brytning utav Andreas Johansson. Fenomenal. För där stod Kjartansson och väntade på bollen. Telo klarar duellen med Rosenberg. Ja, bra Andreas Johansson, bra position men också väldigt, väldigt bra anfall med lite fart ifrån Rodic, Tinnerholm. Maxlöpningar, då får man också lägen snett in och bakåt, jättebra. Men Andreas Johansson står ju perfekt i det läget. Andreas, 34 år, fyllde här om dagen. Oerhört viktig för Norrköping. Kalsic. Kujovic. Kommer inte åt inkastet. Andreas Blomqvist kommer inte heller åt i luftrummet. Teke istället. Försöker täcka bollen. Gör det bra. Vi håller den.
spelar fram det till Kujovic som skjuter. Och det är ett bra skott som Wieland tippar till hörna. Elena, har vi någonting nytt? Ja, precis. Jag hann byta ett par ord. Niklas Bärkroth innan han gick ut i omklädningsrummet här. Och han säger att det sträckte till i framsida lår när han skulle slå ett inlägg. Och därför så vågar han inte fortsätta spela idag för han fick så pass ont. Så att vi får vänta på ytterligare rapporter hur det blir framöver. Men... Hörnan slår Andreas Blomqvist mot första stolpen. Där står Sjölund. Där nickar Lewicki undan bollen. Ny Norrköpingshörna, men vi har slutminut på första halvlek. Men kanske också någon minuts tilläggstid. Trångt framför Wieland. Blomqvist från nästa hörna. Andreas Johansson. Det är någonting i ansiktet där. Det är lite tröjdragningar, det är lite slagsmål om kvadratmetrarna där. Farligt för första stolpen igen. Sjölund får ducka när Rosenberg är där. Bollen tar på Sjölund och det är inspark. Malmö. Händelserik första halvlek, men många målchanser. En hel del målchanser. Mycket baserat på misstag från motståndarna, tycker jag. Det är inte så mycket alltid, utan man satsar mycket på att vinna boll i bra lägen och då har man mycket kvalitet i båda lagen när man ställer om för att skapa lägen. Och det tycker man har gjort. Framförallt tycker jag Norrköping har skapat framförallt senare delen. Jag tror inte Allan Kuhn är nöjd med andra delen av första halvlek här, utan Malmö tappar boll, vinner inte speciellt mycket andra bollar. Malmö är som bäst när de får fast Norrköping djupt ner i det här läget. När man får spela sista tredjedelen, då är man luriga. Man har mycket duktiga spelare. Det här är bra. Rodic efter samarbete. Och det där är farligt. Innan Andreas Johansson nickar bollen till ännu en Malmö-hörna. Han är så skicklig, Rodic, på små ytor. Han kommer ner mot kortlinjen. Och den här lilla chippen han lägger det här. Inte på backen, ingenting. Titta här nu, ska vi se. Se hela anfallet. Just att han chippar in den så fint. Och det är jättesvårt att försvara sig mot det där. Här kommer hörnan. Det sista som händer i första halvlek. Nu är Kujovic där och nickar ut bollen. Vi har sett en första halvlek utan mål. Det kunde ha varit några. Jag tänker framförallt på Malmös jättechans när nya islänningen Vidar Örn Kjartansson hade öppet mål. Målet står också i Kalmar där det ytterligare spelas någon minut innan det är paus där också. Sändningen från Svenska Cupen sponsras av Flygbolaget Bra, GP Batteries, laddningsbara batterier, och Hultafors handverktyg. 0-0 efter de första 45 minuterna. Är det en bra fotbollsmatch vi ser? Ja, jag tycker det är helt okej. Okay. Malmö är lite slarvigt. Jag tycker Norrköping spelar bättre. Lite hafsigt och slafsigt. Det känns som att Malmö verkligen är pressad av läget som man befinner sig i. Vi har med oss Emi Kujovic. Emi, vad säger du om den första halvleken? Nej, jag tycker det är helt okej. Okay. Börjar lite fram och tillbaka, men jag tycker de klaraste chanserna så skapar vi. Och jag tycker att vi kanske borde ha en ledning, även en straff också, tycker jag. Ja, straffsituationen, berätta om den. För man såg den inte direkt, men du stod precis bredvid där det hände. Ja, jag brukar vara säker när det är straff. Jag håller undan han. Du ser ju vad hans hand är. Liksom. Mm. Det är ju helt onaturlig position, så det skriker om det. Och jag säger ju, Tinohon håller nog med mig att det är straff. Nico snackade lite grann om det efteråt. Ja, han höll inte med det, eller? Jo, det kändes som han gjorde det. Så att, men vi har en domare och ja, det är han som bestämmer. Men som ni ser på bilderna så är det ju såklart straff. Du, Emil, sen hade ju du ett jätteläge som du förvisso skapade själv. Kan du berätta om det? Nej, det är en fantastisk boll av Ante. Jag känner att hans back inte hänger med. Och jag gör precis det jag vill göra, liksom, att ta med den in. Mm. Och sen vill jag få den liksom... in i bortre där, men det touchade på han i foten igen, tror jag, och den kanske hade gått in om vi inte hade gjort det, så det var, yeah. Det var otur. Känner ni att ni har den matchbilden ni vill ha, att ni har Malmö under kontroll, Malmö, så att säga?
Alltså under kontroll, det är svårt att säga. Det är ett mycket bra lag, man kan inte slappna av mot Malmö. Men jag tycker som sagt att vi skapar mest chanser och vi är giftiga alltid framåt. Så att det gäller bara att vi sätter försvarsspelet, så tror jag att vi oavsett motstånd skapar chanser. Du, sista frågan bara. Ni har fått göra två byten som inte direkt var planerade innan. Har det stört någonting? Inte om man kollar på matchen. Men det är klart att göra byten, för mycket byten är väl aldrig bra. Men jag tycker vi har hanterat det på ett bra sätt, så det är inget att skylla på, det är bara att köra. Lycka till andra. Tack. Kommentar på dels straffsituationen då? Nej, men jag tycker också, precis som Kujovic inne på, att det är en onaturlig ställning som Tinnerholm kommer ut i. Och det ska vara straff. Så att jag är enig där. Får jag vara djävulens advokat? Mm. Kan man inte säga att det blir en kanske en naturlig ställning i och med att det blir en liten putt i ryggen? Jo, men jag ser att han kommer, men den är ändå för långt ut, menar jag. Man ska kunna ha den längre, längre in. Vi ser att han kommer väldigt, väldigt mycket ut där. Så att, men det är bra att du är djävulens advokat, David. Apropå offensivt spel, vad säger du om Malmös offensiv? Nej, jag är inte nöjd med deras uppspel. Det är väldigt tydliga forwards i Malmö. Två stycken stora, starka killar. Här tittar vi vad de har att jobba med. Det är väldigt mycket höga, slarviga bollar upp. Och det är inte lätt att vara forward. Här ser vi igen Brorsson som trycker upp en boll och de får kriga enormt mycket. Där måste man bli mycket, mycket bättre. Här är det något som är väldigt, väldigt bra. Det är Brorsson som kliver med bollen. Det här gillar jag och det här vill jag se mer i svensk fotboll. Där man kliver och skapar yta, släpper ut på kant och så leder det också till en bra läge för Rodic så småningom. Så att det är bra, men man måste kunna vara mer, ha mer kvalitet i sina uppspel och pricka in. För att man är väldigt tydlig. Man backar ner i Norrköping-försvaret. Så där är en lätt boll med en god känsla att hitta in till forwards. Och sen börja sätta spelet längre fram i plan. Vi noterar också att MFFs backlinje står väldigt högt upp. Mm. Tycker du att Norrköping har utnyttjat de möjligheterna som bjuds bakom backlinjen på ett bra sätt? Man skulle kunna spela ännu mer i djupled. Man har haft snabba spelare. Vi tänker på Bärkroth med sin speed. Men här tittar vi på Bärkroth. Kolla på den här löpningen. Först möter han och sen så drar han ifrån. Och sen så kommer han in till inlägg också. Och det blir farligt utav det. Så att det går att utnyttja ännu mer. Här är det Kujovic som vi får se avsluta här. Gör allting rätt, precis som man är inne på själv. Vänder tillbaks den och ska sen avsluta tillbaks också. Men tyvärr för hans del så är det en fot i vägen där. Men där finns läge för Norrköping att sätta ännu mer bollar. För att Malmö står väldigt högt med backlinjen. Och det kan de utnyttja ännu mer. Speciellt Nyman med jättemycket speed i benen kan utnyttja det. Kanske en svår fråga nu, men Malmö med ny tränare Allan Kuhn så kommer in, Janne som har varit några år i Norrköping. Kan du se då att det finns en mer tydlighet i Norrköpings spel än vad du kan se i det som Malmö presterar? Ja, men definitivt. Man ser att Norrköping känner varandra väldigt väl. Man har bara blivit av med Fransson på mittfältet. Sen alla andra är väldigt bekväma med varandra ute på plan. Så att man ser att de har spelat ihop länge. Malmö har någonting på gång. Men man slår lite för mycket långt och lite för oprecisa i de bollarna för att det ska falla mig i smaken. Så att det man ser ut av första halvlek här tycker jag att man ser ett mer synkat Norrköping som vet vad man har varandra på planen på ett bättre sätt än vad Malmö har. Apropå Norrköping, svenska mästare, och det har varit så att Daniel under året har åkt runt och besökt olika klubbar och åkte liksom tillbaka till Norrköping. Och du pratade om att de ville städa bort guldglansen eller guldfirandet. Sådär. Men vad fick du för annan känsla av klubben och spelargruppen? Ja, men att det är väldigt mycket harmoni i Norrköping. Och just det som vi var inne på här nu med att man har satt ihop ett lag som man liksom bara vill jobba med. Man har fått bort en del spelare som kanske var lite minusmänniskor. Så att alla drar åt samma håll. Det är väldigt positivt i Norrköping. Då märkte man när man besökte träningen att det är mycket tummen upp och att det är glädje där. Och det är oerhört viktigt för att man ska prestera. Så behövs det vara en skön miljö. Och det är väl någonting som jag verkligen kände i Norrköping.
Det finns ett längre reportage på vår sajt och i appen. Men ni ska få ett smakprov. Det roliga är att när du kom hem, Daniel, så sa du, du kan inte klippa bort någonting allt. Allt är briljant. Vi ska kolla på 3 briljanta minuter från Norrköping. Landar på rygg. Ja, vi hör ingenting på inslaget bara. Nu hör vi ingenting. Ja, vi hade inget ljud. Och det som var så briljant. Ja. Oh, det var briljant. Jag tror att vi kan komma tillbaka till det. Men du pratar just om en harmoni i klubben. Och någonstans, och vi fick se i alla fall, du satt och pratade med Andreas Johansson, lagkaptenen. Hur mycket är det på grund av honom och hans ledarskap i gruppen? Ja, men jag tror just Janne och Johansson betyder väldigt mycket. Johansson är inte minst ute på plan med sin lugnhet och den tryggheten han sprider. Och vilket genidrag det har varit att ta ner en Johansson till mittbacksrollen där han kan starta de här uppspelen. Vi snackar om Malmös uppspel med lite slafs och att det är väldigt oprecist. Men om du kollar på Johansson så har han verkligen den här foten att kunna sätta upp bollar till en Kujovic med sin storlek. Och det är klart att man får ett flow i spelet som är väldigt, väldigt bra. Och det är någonting som Malmö verkligen måste jobba med. Just att kunna sätta upp de här precisa bollarna. För att då får man det här flytet. Annars blir det att en yttermittfältare inte riktigt vågar gå hela vägen. Och man vet att den här bollen kan bli slarvigt slagen. Så att allting hör hemma med att man får iväg en bra första pass. Och det är någonting som jag tror att Malmö verkligen måste jobba med framöver. Och i Malmö en väldigt tydlig uppdelning också. Kristiansen som går lite längre fram och Levicke som kommer ner och möter. Och på något sätt så är väl han som ska stå för den kreativiteten i uppspelsfasen. Hur tycker du han sköter den rollen? Levicke har sett lite vilse ut. Ibland så har han inte orienterat sig. Vi har sett 2 stycken situationer där han inte riktigt vet vad han har bakom sig. Och det gäller verkligen att man snurrar på huvudet och kollar vad man är, vad man har runt sig. Och där är man ute i Europa väldigt, väldigt bra. Och där tycker jag att vi i Sverige har verkligen en hel del att jobba med. Just att titta, snurra. Om du kollar på Barcelonas spelare, till exempel Iniesta och vi kommer ihåg Xavi förr. Hur mycket de snurrar på huvudet hela tiden för att se vad de har bakom sig. Det har vi väldigt mycket att jobba med. Så att han blev lite satt under press tack vare att inte han har orienterat sig i denna matchen. Du, nu kan det bli 3 briljanta minuter från Norrköping med ljud. Vi ledde serien när det var en omgång kvar, men vi var ändå inte favoriter, enligt många experter. Nej. Jag menar, vi hade ju press på oss, men vi hanterade det väldigt bra. Där Janne var fantastisk i sitt ledarskap till att göra det. Jag var ju själv en av dem som tänkte på hösten. De kommer inte klara det. Jag kommer ihåg du var här. Kommer det hålla? Man tänkte så. De kommer inte klara det. Nej, förra året. Jag berättade bara lite hur man tänkte. Men jag tror att folk där ute i stugorna fortfarande är lite så. Det är därför jag säger det att jag tror ni kommer undvika den största pressen. Och det är bara tacka till emot, tycker jag. Jag tror det är lite det du säger, för att det har nog blivit mer om det har varit, om man får kalla det, all respekt med IFK Norrköpings historia, men en storklubb liksom. Mm. Om du tar de här i storstäderna så hade det nog varit mer tryck egentligen, om du tar Malmö eller AIK och Göteborg. Precis. Det hade varit mer presstryck. Nu har de bevisat, framförallt om de har fått behålla sitt lag också. Mm. Så där tror jag också vi kommer undan lite undan. Ja. Det tror jag. Ja. Så var pratat rätt så mycket här internt om att vi slänger liksom 2015 bakom oss nu. Jag har rivit ner skyltarna med guldmärkena in i omklädningsrum och så vidare. Det har varit roligt fram tills nu och det har varit firande flera månader. Fall ner om de ligger hela vägen hem, satt hela vägen hem blått. Samla ihop laget. Kontakt forwards. Kontakt. Bra Totte. Så man kan säga så här att jag har skickat mejl till alla i klubben där bara annat skrev så att detta innebär att vi tar en säsong i taget. 2015 är ointressant för oss nu. Vi behöver fokusera helt på nuet. Nu är det slut på guldfirande, galor med mera. Och jag vet inte vem som låg bakom tapetserien och guldmärken med mera i våra omklädningsrum och duschar, men nu har jag plockat ner dem. Bilder i korridor, kansli med mera är bilder från vår fantastiska historia och där ingår ju 2015. Så det är kul att bli påminn om när man är där.
Men nu är det 2016 som gäller för oss nere i verkstaden. Så är det. Det är det det handlar om. Ja. Det är det det handlar om. Det är faktiskt så. Det så är... att, fotboll fast vara, så enkelt är det. Åh, oh, nej, det är han själv. Där passar det. Den fan har satt det. Det är någon som är det han själv vet du. Det är verkligen inte han själv. Här ska den vara. Helvete. Fan, gå och sätta upp det här. Ja. Det är jävligt bra sätt alltså. Fick du bort skiten? Rövligt. Irriterande. Vad tråkigt. Helt avslöjt. Ett skämt som du gillar. Ja, men det var så bra att vi hittade den lilla lappen där uppe och där passade det. Mm. Om ni vill se hela det här reportaget, 14 minuter ungefär, så finns det på vår sajt eller i appen. Nu ska ni få höjdpunkterna från den här matchen och det som hänt i Kalmar. Just det, det är ju en match parallellt med den här på Malmö idrottsplats. Och inte där heller, Marcus, har det blivit något mål. Så här långt i alla fall. Ska vi titta lite grann på det som har hänt? Det finns en målchans och det är den som Helsingborg i svart skapar. Henrik Larssons lag alltså, med sonen Jordan på planen. Och det är Jordan Larsson som får möjligheten, men det är Olle Söderberg som reflexräddar. Ja, fantastisk räddning av Söderberg i målet. En post som Kalmar haft lite jobb med förra året. Så viktigt att de får en bra start där. Men Jordan Larsson, vilket läge. Segrande laget i den matchen har hemmaplan i semifinal nästa helg. Lite mera har hänt här på Malmö IP. Vi tittar på det från den första halvleken då. Malmö i ljusblått och i anfall. Bra räddning utav Ilan Norrköping. Det där var en dubbelchans. Skottet det senare Daniel Sjölund gick över. Frans Brorsson tog fram bollen. Jotun spelade fram. Rosenberg nickskarvade och Rodic hade den första chansen för Malmö. Berkerot väldigt aktiv i den första halvleken innan han gick ut. Och den där chansen skunde Andreas Blomqvist sköt lite bättre. Och sen straffsituationen. Ja, det är en straffsituation, eller det är en straff ska jag säga. Berkerot igen, högersidan. Även om man får en knuff som David var inne på så är det en straff. Han ska inte ha armen där. Tinnerholm var det som var på bollen. Och sen den här chansen då, som mycket väl kunde ha givit Malmö ledningen. Öppet mål. Kjartansson missade det. Kujovic hade chans. Skottet tog på Kari Arnason och gick till hörna. Den första halvleken var mållös till slut. Andreas Johansson hade också en bra möjlighet. Många målchanser, men så här långt inget mål alltså på Malmö IP. Statistik och så Elena. Yes, Janne Andersson, 0-0 i halvtid. Hur skulle du sammanfatta halvleken spelmässigt? Jag tycker vi gjort en bra bortamatch så här långt och skapat målchanser för att kunna leda matchen. Så det är väl lite besviken över. Men nu ställs ju frågan hur vi hanterar nästa 45. Det är det som är intressant. Och än i år har vi inte gjort 90 bra minuter. Så det är min förhoppning att vi gör 45 bra till. Du har ju lite trassel på målvaktssidan och Andreas Weikla har fått förtroendet. Hur tycker du att han sköter det? Han har haft väldigt lite att göra. Krånglat till en gång när han var ute. Men annars har han ju varit stabil i det lilla han har haft. Så att han gör det bra. Tack så mycket, Janne. Allan, vad är det som gäller i andra halvlek för er? Nej, men det har varit en mycket jämn första halvlek. Både lag har varit bra. Bäst offensiv både lag, så vi ska sätta oss. Vi pratar med att alla kan ge 5% mer och det ska vi göra i andra halvlek. Borde Norrköping ha haft en straff i första halvlek? Ingen aning. Tack så mycket. Då lämnar vi över till kommentatorsplats. Vi börjar den andra halvleken. Inget byte i halvtidspaus. Niklas Berkerot har alltså gått ut. Det talar ju för Malmö. Nu får Jotun ett annat motstånd på sin kant. Det har ju hänt väldigt mycket på högerkanten bakom Malmös vänsterback Jotun som går väldigt högt upp enligt order från Allan. Så ett byte
i Norrköping, frånsett då det som man tvingades göra före avspark. Traustason kunde inte komma till spel. Men det är alltså två byten kvar för Norrköping att göra. Sjölund gör det där bra. Andreas Blomqvist, det var han som ersatte Traustason, kommer inte åt passningen. Utsålt alltså på Malmö IP som tar 5500 åskådare. Det är 4500 nu. När Malmö anfaller, Christiansen, Berget, bra täckt utav Linus Wahlqvist. Berget på nytt. Svårare att komma till skott nu, måste ha hjälp. Spelar bollen istället på medspelare, det var Christiansen. Tinnerholm. Berget nickskarvar, här kommer Kjartansson, här kommer målet. Han gjorde inte mål i den första halvleken. Han missade målet då. Nu gör han mål. Vidar Örn Kjartansson. Och det är faktiskt tredje cupmatchen i rad som han gör mål. Allting startar med bolltapp. Återigen så vinner man bollen i ett av lagen. Centralt, Christiansen i det här fallet får läget bli en målchans och nej. Sen vinner man andra bollen, vinner tillbaka. Och vad skönt för Kjartansson att få sätta dit den här efter den missen han gör i första halvleken. Mer eller mindre öppet mål. Här ser vi, det här är efterspel. Man har redan vunnit bollen. Det är Berget återigen som är centralt i planen. Vandrar inåt och är där och skarvar den. Och Kjartansson dyker upp där. De vill ha honom i straffområdet. Mellan ytterback, mittback. Perfekt start på andra halvlek för Malmö FF som alltså måste vinna Svenska Cupen om det ska bli Europaspel till sommaren. Norrköping kommer att kvala till Champions League. IF Göteborg och AIK kommer att kvala till spel i Europa League. Och sen får vi se hur det blir när cupen och cupfinalen har spelats i maj. Intressant också, Jan Andersson säger att han var väldigt nöjd med första halvlek, men det är intressant att se hur de hanterar andra halvlek. Och så är man inte riktigt förberedd när man kommer ut i andra halvlek och så får man snabbt ett mål i baken. Jotun, Miviki. Målskytten, Vidar Örn Kjartansson. Han gjorde alltså mål i 4-1-matchen mot Ängelholm. Han gjorde mål också redan efter 5 minuter när Sundsvall besegrades förra helgen med 4-0. Ojovic fälls på mittlinjen och får frispark. Straff fick han däremot inte i den första halvleken. Det är Brorsson som fäller honom. Kojovic vann ju skytteligan förra säsongen. 21 mål till slut, inklusive det han gjorde på Swedbank Stadion den 31 oktober. Han gjorde ju första målet där. Andreas Johansson slår frisparken mot Tinnerholm. Vänsterback nu för Norrköping spelar då Kristoffer Telo, nummer 11. Och till Kalsic som börjar i den positionen, fortsätter till höger på mittfältet där Berkrot nu då saknas. Ja, det är nog lite jobbigt för Jan Andersson tror jag. Takalcik hade bra kontroll på Tinnerholm och Rodic där ute i första halvlek stora delar. Men sen när Telo kom in så blev det ett par situationer där Rodic kom loss. Så intressant att följa den vidare, den matchen där ute. Kjartansson, Levicki, Jotun, bra skarv. Malmö vill ha frispark, Malmö har bollen, fortsätter. Berget. Sjölund långt ner i egen backlinje och nickar rundan. Levicki snick lite sämre. Andreas Johansson lämnar till Wahlqvist. Rosenberg, Rodic, det här kan bli farligt, men Rodic hittar inte någon att spela till. Han drar på sig 3-4 Norrköpingsspelare och blir av med bollen. Där skulle han spelat bollen mycket snabbare, mycket tidigare. Blomqvist, Nick Skarv till Nyman, Kristoffer Totte Nyman. Blomqvist på nytt,
mot Kojovic som är offside. Lite slarvigt ut av Kujovic, annars är det där en yta som är väldigt intressant att spela in på. Spelar en diagonal passning från Blomqvist. Kujovic som är så stor och stark så det är ganska lätt. Det är svårt som bort från mittback att kliva upp på Kujovic där, så ytan är bra. Andreas Blomqvist. Berget. Duellen med Teke. Gör det här bra. Tittar in. Ser Rosenberg. Men det gör också Sjölund som tar bollen för kapten. Lite farligt spelet av Norrköping i eget straffområde. Chans för Christiansen. Men han får inte kontroll på bollen. Spelas undan utav Fjolsson. Samtidigt vill Allan Kuhn, Malmö-tränaren, att några av hans spelare på bänken ska börja värma upp. En av dem är Pakonate. Backen. Skickligt utav Rodic. Mycket skickligt. Dinon spelar till Christiansen. Christiansen via Fjolsson till Malmös första hörna i den andra halvleken. Laget hade fyra i den första. Han löper mycket Christiansen, är framförallt inne i den där ytan. Rodic gillar att utmana. Christiansen kommer diagonalt in. Försöker hitta in mellan Fjolsson och Telo i det här fallet med sina löpningar. Jotun ska slå hörnan. Den kommer att bli inåtskruvad. Berget är vid första stolpen. Arnason är där. Det blir den här varianten. Den är inte dum. Berget går mot första stolpen men kan inte skarva. Överraskande skott utav Rodic. Men har vi sett samma mönster, hur många hörnor är det? Där de slår kort hörna, Berget söker sig in på första ytan in framför Norrköpings försvar och ska skarva den. Måste Norrköping lära sig och så hantera den. Och flytta ut en spelare kanske? Ja, fast stänga igen den ytan så att den, man vet att när den korta kommer så måste man vara mycket närmare Berget. För får han skarv på den där, då är det farligt. Bojovic får en frispark. Wahlqvist. Andreas Johansson. Högt upp på Malmös planhalva. Letar efter Kujovic. Här borta är han. Gör det bra när han spelar fram bollen. Och det är inte alls långt ifrån att Kristoffer Nyman når den passningen från Kujovic. Jättebra visat ut Kujovic. Bra passning Andreas Johansson, men också Kujovic är så tydlig var han rör sig för att få det där uppspelet av Andreas Johansson. Det blir mycket enklare för mittback, ytterback att spela upp då. Och det är så nära att Nyman är nog fram på den. Och där två var ju Norrköpings bästa målskyttar förra året i Allsvenskan. Nyman med 10 mål. Kalcic. Wahlqvist blir irriterad efter en duell med Rosenberg. Och så spelar Weichler väldigt farligt bollen till Berget. Som tar sig in i straffområdet. Wahlqvist är där och det är hörna Malmö. Wahlqvist fick en smäll av Rosenberg. Reagerade, det gjorde Jan Andersson också. Men Hakim, domaren, hade en annan uppfattning än att blåsa frispark för Norrköping. Det finns ju en liten historia där mellan Wahlqvist och var den som var med i situationen när Rosenberg blev utvisad i sista matchen och hade lite uttalanden efter matchen kring det. Jag kan nog tänka att det sitter kvar lite grann. Manu Hörnan på samma tema som tidigare. Rodic och Weichler. Johansson driver upp bollen. Sjölund tar över. Vi sticker framåt. Men här borta finns Kujovic. Nickar ner till Nyman. Som kommer inte riktigt till skott. Han täcks bra det där utav Brorsson. Bra Norrköpingsanfall igen. Ja, men återigen samma spelsyta. Kujovic rör sig inåt och sen backar ur. De är så trygga och han visar så tydligt. Och som i sin längd blir han väldigt svår att försvara sig mot. Teki. Rosenberg vinner boll på egen planhalva. Får Wahlqvist i ryggen som tar bollen för Rosenberg.
Vid 10 minuter in i den andra halvleken. Det är mållöst i Kalmar. Det Kalmar FF spelar på en träningsplan ganska nära Guldfågeln Arena mot Malmö. Mot Helsingborg ska jag säga. Och Malmö leder här efter det där målet då i den andra halvlekens första minut. Vidar Örn Kjartansson. Det är intressant, Staffan, att titta på hur länge har Norrköping tålamod att ligga kvar ganska djupt i sina defensiva positioner istället lockas upp, som då kommer att öppna upp ytor för Malmö i sin tur. Det öppnar upp matchen lite mer. Rodic. Norrköping vinner boll. Sjölund spelar bort den. Livicki har den. Tinnerholm. Rodic. Ja, Norrköping går upp. Han gör det 15 meter in på motståndarens planhalva. Där stannar Kojovic och Nyman oftast. Om inte det uppstår ett läge att pressa och skälla boll. Jag tycker man ska ha tålamod. Det har gett resultat. Man skapar mycket målchanser. Nyman springer snabbt. Kommer in i duell med Berget. Söker väl en hörna där. Kan man få det? Ja, han lyckas med det. Kristoffer Nyman. Nyman har fått tydliga direktiv även under första halvlek, framförallt andra delen när Berkro försvann lite ur matchen och löpa ut i den här ytan bakom Jo Thorn också. Jan Andersson har gett direktiven, det ser man ganska tydligt. Så han löper in i den ytan, försöker binda fast bollen där och lyckas ganska ofta med det. Den här hörnan slås ut av Andreas Blomqvist. Andreas Johansson står vid straffpunkten, bevakas. Någon faller. Det var Sjölund. Teke tar ner bollen. Kalcic. Wahlqvist. Ja, det är en bra passning fram. Andreas Blomqvist är där. Sjölund framför mål. Men inte där, för där var Wieland. Johan Wieland. Nu finns det ytor att anfalla på för Malmö FF. Och för Christiansen. Ut till Rodic. Rodic. Mot bortre stolpen, här kommer Jo Thorn. Bra försvarsjobb utav Tikalcic. Brorsson går fram. Andreas Johansson vill ha frispark. Malmö får ett inkast. Det jag pratade om i första halvlek, när Rodic får lägre. Ny Malmöhörna. Kjartansson. När Rodic får läge där ute, där går han bara, viker och så kommer inlägget. Det blir så mycket bättre när han utmanar med 100%. Malmös sjunde hörna. Ska slås ut av Christiansen. Då blir det inte den varianten som vi har sett tidigare. Jo Thorn går in i banan. I Rosenberg i straffpunkten. Det var i Berget med första stolpen, men det är också Andreas Blomqvist. Tinnerholm. Mot Livicki. Mikael Sonnen utav Linus Wahlqvist. Mycket skicklighet. Teke. Bra passning ut i höger till Kalcic. Andreas Johansson, bra passning fram till Andreas Blomqvist. Kojovic och Nyman in i straffområdet. Passningen stoppas via Christiansen. Jättebra passning Andreas Johansson på ett tillslag. Väldigt klar och tydlig vad han vill göra med bollen när han får den med fötterna. Duell mellan Rosenberg och Johansson där. Rosenberg. Utmanar Wahlqvist. Håller undan. Tacklas. Knuffas undan. Ingen avblåsning. Chans istället för Jo Thorn. Och det är en bra möjlighet han får.
Ja, vi gnäller lite på Jotun i det defensiva spelet, men offensivt är han ju absolut en av topp ytterbackarna i allsvenskan och i Sverige. Otroligt skicklig offensivt på att söka bra lägen. Bra vänsterfot. Vicky Rosenberg, där vid passning. Christiansen, Tinnerholm, Rodic. Finns ute till vänster, här kommer Jotun. Berget. Missförstånd mellan Levicki och Berget. Norrköping spelar bort bollen. Tinnerholm, Rodic. Hittar ytor mellan backlinjen och mittfältet. Tinnerholm felpassar. Rodic tar tillbaka bollen. Norrköping spelar undan. Minuter spelat i Kalmar, fortfarande mållöst där, Kalmar FF Helsingborg. Här på Malmö IP har vi 1-0 för Malmö och lite mer speltid här förbrukat, skiljer någon minut, spelar ju ingen roll. Farligt spelat utav Andreas Johansson, gick bra ändå. Nu pressar Malmö lite grann. Och Andreas passning hamnar hos Jotun. Malmö kan anfalla. Jotun letar efter något alternativ. Någon medspelare hittar Berget. Som hade en tanke. Men frågan är vad det var. Bara att hitta Kjartansson möjligtvis. En liten tittfint nästan där. Han försöker träna på Kjartansson som inte alls får förberedd på den passningen. Jag tycker att han var bra. Tanken var god. Duellen med Kojovic i luftrummet. Det skickar iväg bollen. Weikland så i mål för Norrköping. Förra säsongen slog David Mitov Nilsson alla matcherna. Men Norrköping vann det svenska guldet. Och blev svenska mästare. Det är ju två anrika fotbollsklubbar det här. Malmö och Norrköping. Malmö har flest cuptitlar. 14 stycken. Också flest SM-guld jämfört med Norrköping. Malmö har 18. Norrköping numera 13. Bra Sjölund. Passningen ut till Telo. Som inte har kommit med sig det jättemycket i anfallsspelet. Det här är ett bra inlägg mot Kojovic. Jag fick pröva på landslagsspel redan i höstas. Ja, inte mer än träningarna. Han var ju med där i slutfasen utav... Ja, vad hände där? Andreas Johansson springer in i duell med Kjartansson. Båda faller. Kjartansson reagerade mest. Det är ganska mycket irritation i många dueller. Arnason. Det är en bra passning. Fjolosson försvarade. Rodic tar bollen i alla fall. Finta skott. Skjuter med skottet täcks av Fjolosson. Rodic har väldigt bra, eller börjat andra halvlek från Rodic. Han avslutar första halvlek väldigt bra och kommit igång bra i andra halvlek. Löper mycket, kommer in på andra bollspelet men vågar utmana. Levicki, Jotun. Ja, han gör det där bra. Och Malmö har ytterligare en hörna. Nej, problemet för Norrköping är att man inte riktigt får den offensiva kraften på Jotuns sida för tillfället. Och det gör
Att jag tog honom för anfall. Anfall på anfall, komma utmana. Här framme han är så skicklig när han får dem hem mot den lägen. Ihop med Berget. De skulle behöva anfalla mer så att han får jobba mer hemåt. På så sätt att inte får så stort tryck framåt på den här kanten. Rodic slår hörnan. Rosenberg mot första stolpen, där är Berget. Men återigen Andreas Blomqvist och Nika Ronda. Rodic. Jotun försöker hitta en position. Gör det bra. Snabb. Väldigt skicklig. Där försökte han hitta en hörna till. Istället blir det en farlighet. Och det är Livicki som nickar. Oskar Livicki. Som alltid är bra på de fasta situationerna. Som alltid hittar positioner. Ja, det där är ju flippespel. Och bollen är i spel. Ja. Innan den hamnar hos Livicki. Det är man släppnar av lite. Han har väldigt, väldigt fin timing, Oskar Livicki. Det var ofta de slog den överlånga på honom som löpte runt i fjol. Väldigt bra timing i sitt huvudspel, trots sin storlek. Vi såg det också när Livicki var med och bidrog till Sveriges framgångar. Och guldet i Europamästerskapen U21. Frågan är om det blir något olympiskt spel för Livicki. Malmö har ju signalerat att man inte tänker släppa några spelare till den OS-trupp som Håkan Eriksson ska ta ut så småningom. Det här är ju ett problem, naturligtvis. Allsvenskan gör inget uppehåll. Sverige ska spela OS-fotboll, både på dam- och herrsidan. Men med vilket lag, det är frågan. Med vilka spelare? Reklubba har ju också markerat att man inte tänker släppa spelare. Och så finns det de klubbar som har sagt att det där får vi återkomma till. Men vi vet lite hur det ser ut och vilka som blir aktuella. Wahlqvist. En liten temposänkning nu i matchen. Jag tycker det har varit en period nu där Malmö inte anfaller lika mycket, inte har lika högt tempo. De behöver inte ha det. Norrköping måste börja upp sig, våga chansa lite mer. Så det är lite ställningskrig för tillfället. Och då kanske det också blir en annan kontringsmöjlighet för Malmö. Det är väl så Malmö tänker. Berget. Bra spelat. Kjartansson kan bli tvåmålsskytt. Skjuter i huvudet på Vajkla. Precis samma passning, men den här gången hade Kjartansson koll på att han kommer komma i den här ytan. Precis samma, lite tittfint utav Berget, väldigt, väldigt bra gjort. Titta här, han tittar in och tittar inåt. Och så kommer han. Den här gången var Kjartansson medveten om passningen och får friläget. Andreas Johansson vinner i luftrummet i duell med Berget. Andersson manar på sitt lag. Han vill ha Norrköping lite mera upp i banan. Stressa, pressa, skälla boll. Det är Malmö som har det. Livicki. Jansen. Bra chippassning fram mot Rodic. Fjolosson till inkast. Tinnerholm. Livicki. Bra passning mot Jotun. Inte hinner. Norrköping sätter igång spelet. Nere på egen plan halva. Teke. Nyman. Sjölund. Tittar ut till höger. Där springer och han gör det bra. Till Kalcic. Den här gången till ingen nytta. Berget kan springa upp fort med bollen. Skickar iväg en passning. Ja, tanken är god. Rodic börjar löpa. Men passningen blev inte så där perfekt. 20 minuter kvar av matchen.
lite mer i Kalmar. Fortfarande mållös Kalmar Helsingborg. Däremot har vi hört från vår redaktör Marcus att Zlatan har gjort mål. Inte en gång, inte två, utan tre gånger på ungefär 10 minuter. Ja. PSG är på väg att säkra ligatiteln. Idag har Zlatan gjort ett mål till. 4. Ja, då vinner han skytteligan också. Vilken säsong han gör. Ja, alltså, han såg otroligt rapp ut i matchen mot Chelsea, tycker jag. I väldigt, väldigt fin form. Driv i steget. Finns skäl att titta på Sportspegeln klockan 19 för att se Zlatans 4 mål, eller vad det nu blir till slut. Teke. Bakqvist. Söker Kojovic som Nick skarvar. Nyman skickar den vidare, men Tinnerholm är för Andreas Blomqvist. Fjolusson kommer fel. Rosenberg och bollen. Klarar attack från Fjolusson. Rosenberg. Snål passning mot Berget. Den skulle ha varit bättre. Då hade Berget fått chans att göra 2-0. Jotun. Kommer inte förbi Wahlqvist som är det inkastet Malmö får. Ja, men tanken är helt rätt ut Rosenberg. Han driver in och släpper den och vill bara släppa den så Berget kan komma på ett tillslag. Men blir lite, lite lös. Jan Andersson har bestämt sig för ett andra byte. Rodic vinner boll. Får problem med Andreas Blomqvist. Får hjälp av Tinnerholm. Malmö frispark. Nej, Norrköping frispark. På Malmös plan halva. Telo. Berget täcker skottet från Tikalcic. Inlägg från Wahlqvist. Andreas Hardenius kommer att bli inbytt alldeles strax. Förmodligen är det Andreas Blomqvist som byts ut. Andreas som alltså fick hoppa in. Ganska nära avspark i och med att Traustason inte kunde komma till spel. Kojovic sparkar Arnason i ett försök att komma åt bollen. Malmö får frispark. Och då kan Norrköping göra sitt byte. Det är det andra bytet alltså i matchen. Här har vi situationen som föranleder frisparken. Andreas Hardenius, nummer 21 in. Och det är Teke som byts ut. Teke, inte Blomqvist. Då kommer Hardenius att spela på det inre mittfältet. Teke. Teke, som jag ändå tycker är intressant spelare ändå. Jag tycker han och Sjölund har gjort det ganska bra där inne centralt. De möter väldigt bra in i mittfältspar. Ganska jämn kamp. Bollskicklig. Duktig passningsspelet. Intressant säsong från honom. Spelade i Division 3 fotboll för ett antal säsonger sedan för Gunnilse, Göteborgs klubb. Har varit i Norrköping nu ett par år. Fick ju begränsad speltid men gjorde ändå en 6 allsvenska matcher förra säsongen. Guldåret 2015. Hardenius första bollkontakt. Det kan Sitch. Och här kommer chansen. Och den är bra. Kristoffer Telo. 15 minuter kvar. Mycket nära en Norrköpingskvittering. Oerhört löpvilja från yttermittfältet, ytterbacka. Vi ser Blomqvist är den som löper in och drar med sig sin försvarare. Och så fyller Telo som ytterback på. Båda lagen gör det väldigt, väldigt bra i den här
löpvilligheten från sina kantspringare i båda lagen är imponerande. Det där var Norrköpings första målchans i andra halvlek, Marcus. Ja, de har haft det jobbigt. Jag tycker de ser lite trötta ut. Kommer ganska djupt ner i planen. Hittar inga lösningar på Malmö. Malmö har en ganska bekväm resa än så länge. Lite av den här tendensen som Jan Andersson har talat om under försäsongen. Det har varit bra ibland och sen har det varit mindre bra ibland. Alltså inte samma stabilitet och kontinuitet som Norrköping visade under fjolåret. Telo. Han som missade målchansen nyss. Andreas Johansson backar Malmö hem ganska mycket. Wahlqvist. Mot Hardenius. Wahlqvist får tillbaka bollen. Fälls utav Berget. Ingen frispark. Jan Andersson reagerar. Ingen frispark heller med Kjartansson. Fälls. Sjölund. Wahlqvist ligger kvar. Reser på sig nu. Rosenberg. Berget. Det kan sitt. Nu frispark. Är fortfarande betydligt lägre tempo i den andra halvleken. Rosenberg drar på sig en varning. Undrar varför? Vad är din förklaring, att han, Marcus? Att han sinkar frisparken är det han får varningen för, tror jag. Jag tycker den väldigt, det jag såg så är det väldigt hårt, om vi ska se här. Först frisparken. Ja. Den är odiskutabel. Sen vill Andreas slå den här ganska fort. Och då kommer Rosenberg dit och stör och ställer sig i vägen, knuffas och får ett gult kort. Jag kan tycka att man kan ha lite överinseende. Det är en sak om man ställer sig rakt framför, men lite överinseende. Men visst, är det regelboken, är det väl en okej barn. Ja, Rosenberg går in i situationen för att försinka Norrköpings möjlighet att sätta igång spelet snabbt. Ja, det gör det. Gör han. Och det var inte första gången. Frågan är om det motiverar det huvudkortet eller inte. Det finns säkert två uppfattningar där, som vanligt. Ja. Det är det som är tjusningen, Marcus, med fotboll. Ja, verkligen, verkligen. Jag vill ju alltid se de bästa spelarna på planen, så jag vill inte ha för lite för enkla varningar. Jag tycker det är trevligare att ha dem på arenorna och på planen så publiken får njuta av våra stjärnor. Sjölund. Blomqvist. Nu anfaller Norrköping med ganska mycket folk. Här kommer Telo. In i straffområdet finns Kojovic. Bollen är där, men bara tillfälligt. Sjölund mot Kojovic, naturligtvis. Så kommer han lite för nära Nyman på sina motståndare. Vi pratade om Zlatan förut, det är rätt intressant. Även om man ska jämföra spelare för mycket, för Zlatan är ojämförbar på det sättet. Men när Kujovic gör som han gör, han backar ur, han löper emot, så backar han ur på bortre mittback och så får han en överlånga. Det är precis så Zlatan jobbar väldigt mycket också, som vi tittar i landslaget men också i PSG. Han är så skicklig på att ta in bollen på bröstet, vicka ner bollen till medspelare. Det är ett riktigt, riktigt bra anfallsvapen som man ser Norrköping och även använder sig av väldigt mycket. Rosenberg ber Andreas om ursäkt. Malmö förbereder ett byte och det är Rosenberg som har spelat färdigt. Han vet inte det än, Marcus. Nu får han se skylten. Målins byts in. Målins som gjorde två mål sedan han kom in i förra cupmatchen mot Sundsvall. Rosenberg tackar publiken. Lämnar över kaptensbindeln till Målins. Som ju var fantastisk och bidrog till Malmös SM-guld 2013 när han kom tillbaka från sin europeiska fotbollsäventyr. Gjorde 11 mål då på ett fåtal matcher, var det inte så? Jo, han var formidabel när han kom tillbaka. Just det att han visar vägen, han kom in med sin aggressivitet. Påminner lite mycket om ganska mycket om Rosenberg. Visar med sin aggressivitet och sin vinnarinstinkt att han verkligen ville det här. Han gjorde 8 mål på 11 matcher. Rätt ska vara rätt. 8 mål. Här har en ny frispark trots publikens protester. En
Norrköping frispark. 10 minuter kvar. Rosenberg utbytt. Malmö i ledningen. Fortfarande mållöst i Kalmar. Risk för förlängning alltså i den matchen. Här krävs det ett Norrköpingsmål om det ska bli förlängning på Malmö IP. Bra gjort utav Andreas Johansson. Nästan felfri. Fjolusson. Lång boll upp mot Kristoffer Nyman som tar ner den. Kommer förbi Arnason, tacklas och får frispark. Ja, jättefin nedtagning. Han tar ner den med vänster och rycker loss med höger. Varning på Arnason. Duktig på det Nyman. Han kommer ut i de ytorna. Ut mot hörnflaggor, får fast bollen. Han jobbar att möta där. Löper väldigt, väldigt mycket. Titta här, kommer den. Suger in den med vänster. Går med höger. Ja, riktigt fin aktion utav Nyman. Norrköping flyttar upp väldigt mycket spelare som ni ser i Malmö straffområde. Andreas Blomqvist slår frisparken. Andreas Johansson står vid straffpunkten. Kojovic mot bortre stolpen. Och Målins. Tar god tid på sig. Kanske lite för mycket. Fjolusson attackerar honom. Målins får frispark. Han blev ju korsbandsskadad för ett drygt år sedan, Målins. Och hade svårt att ta tillbaka sin plats i laget förra hösten. Nu är han tillbaka. Nu gör Malmö ett byte till. Rakip ska in. Erdan Rakip. Och det är Rodic som byts ut och får applåder utav hemmapubliken. Jag tycker han var väldigt, väldigt bra idag, Rodic. Eller väldigt, väldigt bra, men han har varit bra tycker jag. Det är den lilla sista picken över hit som saknas på honom. Men jag tycker han och Berget är det som de som ligger bakom väldigt mycket offensivt. Jag tror att Lankun är nöjd, han klappar om honom och han kliver av. Målins får en knuff, kommer inte åt. Andreas Johansson, Weitla. Wahlqvist. Bra lyftning mot Kalcic. Där kommer Brorsson och det gör han bra. Det gör han resolut. Ja, det är jättebra. Där flyttar han ut. Rejäl överflytt. Han ger Jotun stödet och vågar vara offensiv och aggressiv. Stäng igen den här ytan. Andreas Johansson dirigerar. Flytta in, säger han till sina medspelare. Ett långt inkast kommer mot första stolpen. Adenius kommer inte åt att nicka. Jotun upp med bollen. Andreas Johansson. Fjolusson. Spelar Sjölund. Norrköping har kvar mycket spelare upp i Malmös planhalva. Och så tappar Andreas Blomqvist bollen. Och så kan Malmö kontra. Man gör det med 5 spelare. 5 mot 4. Är det här avgörande? Nej, Kjartanssons passning når inte fram. Nytt försök. Levicki. Väntar in Jotun. Det gör han rätt i. Jotun. Målins. Levicki, bollvinnare. Norrköping på nytt. Snart bara 5 minuter kvar. Malmö på väg alltså mot semifinal. Precis som Häcken igår. Kalmar fortfarande mållöst. Kalmar mot Helsingborg. Berget. Det bestånd mellan honom och Målins. När Målins kom in förra helgen så gjorde han 2 mål alltså inom loppet av 5 minuter. Kalmar gör nu, förlåt mig, jag menar Norrköping, gör nu sitt sista byte strax också. Det är Joel Enason som ska in.
bytet görs nu. Wahlqvist går ut. På tal om inhoppare som gör mål. Enason kom in och gjorde mål för Norrköping. I första matchen mot Östersund. Vilken lång boll nu! Och Malmö gör också sitt sista byte nu. Mehmeti ska bytas in. Och då byts målskytten Vidar Örn Kjartansson ut. Båda Malmös toppforwards är utbytta nu. Rosenberg och Kjartansson. Skulle du veta ett så kan det bli ett problem. Ja, men Mehmeti och Molins här är bra forwardspar också. De har en bra bredd på tuppen Malmö. 4 minuter kvar och tilläggstid. Nyman nickar. Och Kujovic nickar till Nyman. Lutone där och försvarar och får frispark. Mindre problem i andra halvlek för Jotun i defensiven. När Berkelort blev utbytt blev det lugnare för honom, för Jotun alltså. Man justerar lite grann också. Man har spelat lite mer med Christiansen bredvid Levicke som gör att man kan flytta över. Brorsson har flyttat lite till och Jotun går inte lika högt upp i utgångsläget. Och framförallt som du säger, Berkerot är inte kvar på planen så det underlättar hans jobb. Nyman går ner på höger ytterfält och Takalcik kliver ner på högerbacken. Och den justering man gjorde när Enarsson kom in på topp ihop med Kujovic. Problem för Wieland. Tur ändå att bollen hamnar hos Brorsson. Vad är dina intrycket av Malmös nyförvärv? Kjartansson, målskytten och dansken Christiansen. Christiansen börjar ganska bra tycker jag, men faller bort lite grann. Gjort det bra dock på mitten med Livik. Han tog ett mer defensivt ansvar för att stänga igen ytorna centralt som han hade jobbat med. Jag tycker han har fallit lite längre ner i planen än man gjorde i början av matchen. Han kommer att ha mycket nytta av. Bra steg, bra på att fylla på i andra bollspelet in i straffområdet. Bra passning upp till Kujovic. Chans kommer, men det är bra gjort av Levicki att täcka större Enarsson där i skottögonblicket. Nej, så det är en spelare av klass naturligtvis. Även om jag tycker att vi har mer att förvänta oss framöver utan honom. Det tror jag är spelmässigt än vad han visat idag. Kjartansson i spelet. Mehmeti drar ner Dekancic och drar på sig ett gult kort. Det övertänd nästan där i Mehmeti. Kjartansson i spelet tycker jag vi har mer att önska. Han var duktig, han dök upp där och gjorde mål som vi förväntar oss. Han missade ett öppet mål, men spelmässigt inte delaktigt speciellt mycket. Norrköping flyttar upp väldigt mycket folk nu i Malmö straffområde. Sjölund, Telo, Andreas Johansson vill ha bollen, får det. Nytt inlägg kommer, men det är en dålig passning fram. Berget istället, Malmö kan kontra. Kristiansson spelar bollen slarvigt till ett Norrköpingsinkast. Andreas Johansson skyndar på, driver på. Norrköping försöker verkligen kvittera. Nu har man ingen fyrbackslinje längre, nu har man en tvåbackslinje. Och Kujovic är där och får en frispark i duell med Arnason. Det här kan vara möjligheten, den sista möjligheten för Norrköping att fixa en kvittering. Avståndet är 35 meter nästan. Andreas talar om hur han vill ha den här frisparkenslagen. Kujovic vet hur han tänker skjuta. För det blir väl han som skjuter. Det låter otroligt. Lite för långt avstånd så att jag ska känna att det är riktigt, riktigt farligt. Men vi får se. Eller blir det? Det kan se som skjuter. Ja, det blir det. Kändes inte riktigt som man trodde på den. Ganska okoncentrerad. Mm. Dåligt tillslag på den. Ni ser att vi är i slutminut. Men det är tilläggstid strax. 2 eller kanske 3 minuter. I Kalmar fortfarande mållöst. 2 minuter kvar där till tilläggstid. Man vill flytta upp folk lite grann. Döda tid. Tilläggstiden på Malmö IP annonseras. Det är 4 minuters tilläggstid. 4 minuters tilläggstid.
Målins. Hadenius från Norrköping. Hinner anfalla ytterligare ett par gånger. Telo. Fjolusson gör en jättelång löpning. På högerkanten är det gott om plats. Nyman har lite problem med den baksida, men haltar och springer på halvfart fram. Vill byta. Måste förmodligen byta. Man har ingen att byta med längre. Andreas Johansson vinner en duell. Är uppe i anfallet med nu och har lämnat sin position. Kvar i backlinjen är bara Sjölund och till Kalsic. Fjolusson nickar ner. Tinnerholm. Vilan skickar undan. När man flyttar upp Fjolusson och har Kujovic så måste Enarsson ligga på rulle hela tiden. Alltså var med och stickade. Det kommer en skarv när han har en yta, men han står och väntar lite. Jotun, skickligt. Malmö kan definitivt avgöra. Ah, Jotun vill nog bara döda tid. Och fixar en frispark. Ja, Malmö är på väg att få revansch på Norrköping. Malmö är på väg till semifinal i Svenska Cupen. Och den 2 april möts de igen när Allsvenskan startar. Han är så duktig där, Jotun. Han är så bekväm med bollen, gör rätt saker. När han kommer in på offensiven, då är han... Ja, han är riktigt, riktigt vass. Och vad viktigt det är för Malmö det här. Drömmen om Europa lever fortfarande under säsongen. Även i Kalmar spelar man nu på tilläggstid. Där är det bara 2 minuter för matchen att ta slut ungefär samtidigt. Men i Kalmar blir det nog då en förlängning. Malmö vill inte ha någon förlängning. Malmö vill ha en cupseger. Håller Malmö nu sen 1-0 ledning så väntar du då i semifinal kommande helg. Antingen Kalmar eller Helsingborg. Det kan ju bli ett Skånederby om Helsingborg slår Kalmar. Då blir det ett Skånederby. Hinner Norrköping anfalla en gång till? En minut kvar snart bara. Hadenius. Enarsson. Nyman. Inlägg. Vad är Kujovic? Inte där. Men det blir farligt ändå för han får bollen. Han dras ner. Han vill ha straff men det får han inte nu heller. Lewicki lyfter upp. Mersmete. Rakip. Det är 3 mot 3. Rakip. Försöker göra det på egen hand. Kommer loss och fixar en hörna. Och då tror jag, Marcus, att Allan Kuhn kan se fram emot en semifinal. Ja, det känns som att de har klarat av den här anstormningen. Norrköping kommer inte riktigt. Det är så nära att skapa situationen, lägen här i andra halvlek i slutet när de forcerar. Men Malmö gör det bra. De jobbar väldigt, väldigt hårt. Man ser att det betyder mycket för dem. I Kalmar är det förlängning. Matchen Kalmar-Helsingborg 0-0. Förlängning väntar. Och den där träningsplanen in till huvudarenan. Och här på Malmö IP är det slut. Slut för Norrköping i cupen den här säsongen. Fortsättning följer för Berget och de övriga Malmö-spelarna. Ett mål räcker. Ett mål räcker. Och det kom 1 minut in i den 2 halvleken. Matchvinnare, den nya islänningen Kjartansson. Ja, den kom precis i rätt läge. Norrköping var inte riktigt förberedda, hade kvar skorna som man säger i omklädningsrummet. Jan Andersson varnar lite för det. Han gjorde en bra första halvlek. Slappnar av lite i början av andra halvlek och då får Malmö det där målet som de så väl behöver. Och sen hotar aldrig Norrköping. En riktigt, riktigt Malmö efter det tycker jag. Men en väldigt, väldigt jämn fotbollsmatch. Det var ett mål som gjorde att Malmö fick matchen dit han ville. Så det var, ja, naturligtvis var det det målet som avgjorde, men det var också det som avgjorde att Malmö fick det momentet som de behövde. Så en väldigt jämn fotbollsmatch. Andra är liksom sämre än första tycker jag. Men det är 2 bra lag vi ser inför nästa säsong. Eller den här säsongen. Och förmodligen också 2 topplag i Allsvenskan. Något annat är inte att vänta. Nej, inte om man får behålla spelare. Framförallt Norrköping ser jag då. Framförallt Kujovic och Nyman på topp. Det är lite sårbara när de skulle bli av med dem till sommaren. Men Malmö har en väldigt bredd på truppen. De kommer vara med där uppe. Håller ni värmen i studion, David?
Ja, matchen värmer och 1-0 till Malmö till slut. Och om du bara drar de stora penseldragen, vad säger du om matchen? Ja, men det är en helt okej match. Jag kanske hade förväntat mig lite bättre, men i stort så var det en helt okej match. Bättre från Malmö eller bättre från Norrköping, eller är det båda två som du tycker kanske inte kommer upp i nivå? Nej, men jag tycker Norrköpings första halvlek är bra. Där trycker man faktiskt ner Malmö stundtals och skapar bra lägen. I andra halvlek så kommer man inte upp i den nivå som man kan. Malmö blir bättre i andra halvlek, skapar lite bättre uppspelen än vad man var i första. Och jag tror vi har någon bild på alla fall det här med uppspelen i Malmö. Vi väntar lite med det. Okej. Okay. Ja, vi väntar lite. Och vi ska vänta in intervjuer och sådana saker. Men om vi bara tar inramning då på den här cupmatchen så kändes det ju liksom på läktare, även nere på plan, att det gällde någonting. Det var inte bara en försäsongsmatch. Nej, verkligen. Det märkte vi redan här på uppvärmningen att det var bra tryck här, och man märkte på spelarna också. Inte minst Malmö FF i första halvlek. Det var spänt och det såg nervöst ut, och Levicki tycker jag inte kom upp i den nivå som man är van att se honom. Man kände som att han var tyngd lite av situationen och pressen som det innebär. Och det är klart att det är tufft för spelarna när man verkligen har den pressen på sig för att nå Europa, så man är tvungen att vinna hela cupen. Och det möter svenska mästarna, och alla förväntar sig ändå att du ska vinna den. Så att det självklart var en tuff situation för Malmö FF. Intressant också med Jotun som får ta ett oerhört stort ansvar både offensivt och defensivt. Och jag vet inte hur många löpningar och hur långt han sprang den här matchen, men han har en bra puls på den. Ja, han gick enormt mycket löpmeter som han drog ner på vänsterkanten här. Han flög fram och tillbaka och gjorde bra och skötte faktiskt defensiven. Vi har varit på Jotun väldigt ofta med defensiven, att inte den har suttit där. Men jag tycker han låg rätt i positioner, och det började gått för Malmö den här säsongen. Nu ska vi träffa en målskytt och Elena. Ja, det ska vi göra. Jag står här med Kjartansson som alltså gjorde det första och enda målet i matchen idag. Congratulations, you scored the winning goal. What would you say about your performance today? I think we started kind of slowly, but in the end I thought we were the better team. We had many chances, we could have scored more goals, but it was a tough game today, and we were playing against a good team, but it was a strong win. How do you feel about being in Malmö? How was your first time being here? I started kind of slowly. It takes some time to get into the team, and but now I think we played well in the cup, and especially last three games. So we played very well, and I think me as well. I've been okay, so it's been really good. Yeah. What do you think of the audience today? How important is that for you to have their support? Fantastic. They gave us belief that we could win the game, and they are just best fans in Sweden, Scandinavia. Thank you, congratulations. Jag tror att vi eventuellt har Allan med oss direkt här. Yes, det har vi. Vi vevar in honom här. Grattis Allan, det blir semifinal. För er, hur skulle du sammanfatta matchen idag? Jag tycker det är två bra lag. Två lag som vi spelar fotboll. Två lag som försöker att vinna, klart en kvartfinal. Men jag tycker vi är snäppet bättre än dem. Och därför vinner vi rättvist. Kjartansson gör mål idag. Hur skulle du sammanfatta hans första tid här i Malmö? Han hade en svår början. Var inte i form när han kom. Reste mycket fram och tillbaka med Kina och Sverige. Det var tufft för honom i Island. Så nu tycker jag att han är vid att vara där vad jag hade hoppat på. Och nu har han gjort mål. Jag tror han har gjort mål i tre senaste matcher. Så det är bara att gratulera. Ni har semifinal nästa helg. Vad gör ni under veckan här för att förbereda inför det? Nej, nu första gången. Jag tror det är viktigt att man njuter när man vinner någonting. Selv om det er en kvartfinal. I morgen tager man det lugnt, som lige i tirsdag. Man ligesom cykler lidt på vinsterne, og man tænker, at det var herligt, vi vandt den her match. Og så ser vi fremad mod, hvem vi kommer til at spille imod i semifinal. Det ved vi ikke nu. Tak så meget, og grattis, siger vi til Malmö FF. Og nu tror jeg, at det er David, som skal have ordet igen. Som konstaterar att det är förlängning i Kalmar. Kalmar-Helsingborg 0-0 efter full tid, och där pågår förlängning. Och det är vinnaren i den matchen som får hemmaplan och får då ställas mot MFF i semifinal. Efter den första halvleken så var Daniel Nannskog lite kritisk till Malmös uppspel. Blev det bättre i andra? Ja, men jag tycker det. Jag tycker att bland annat Levicki och Christiansen var mycket tydligare vad de ville ha, så att man kunde gå via mittfältet. Här har vi ett bra uppspel från Tinnerholm till
till Rosenberg som man hittar igenom, och sen så klarar man att komma loss här också via en fantastisk pass av Berget fram till Kjartansson. Så att det blev bättre just på grund av att det var tydlighet från mittfältarna och lite bättre passningsfot från backlinjen också. Mm. Och IFKs kantspel, vad säger du om det? Ja, när Traustason och Berkrot fick kliva av så tappade de väldigt mycket. Detta var väl nästan den enda chansen man hade, och det kom från Tekalcic fot, och Tekalcic är ingen yttermittfältare, så man tappade väldigt, väldigt mycket kreativitet. Och plus att både Traustason och Berkrot gillar att kombinera med forwards. Nu blev spelet rätt så stereotypt. Man gick inte via kanterna, utan man satte upp lite bollar upp mot Nyman och Kujovic där uppe på topp och hoppades att de skulle kunna trolla. Så att det betyder oerhört mycket i Norrköpings spel att Traustason och Berkrot är på planen, för att det är ett enormt hot båda två på varsin kant. Vi såg också några situationer under matchen när målvakterna har ganska mycket tid på sig att gå på bollen, men den flyger upp på läktaren och liksom inte får in den i spel ordentligt. Ställer det till med osäkerhet, tycker du, i laget när de inte har bättre kvalitet i sitt spel med fötterna? Jo, men det är klart att vi ser ju att Vilan är väl den här gamla skolan, och det är klart att vi måste gå och sträva efter att vi får lite mer spelande målvakter. Det är klart att det sprider lite osäkerhet om man inte vet riktigt var målvakten kan pricka eller var han får iväg bollen någonstans. Så att där är någonting som, men det vet jag att man jobbar med de yngre målvakterna, att vi kommer få se mer och mer spelande målvakter med tiden. Jag ska säga att båda målvakterna är inte, Vilan släpper inte in i mål och gör båda målvakterna gör en bra match i övrigt, men det är bara att notera det med spelet med fötterna. Men det är väl klart att det är jätteviktigt om vi ska kunna ta vidare kliv, så klart att vi behöver målvakter som kan spela ut, och det är klart att det gör någonting med resten av laget om man har en målvakt som kan pricka. Då får man ett helt annat flow, ett helt annat flyt i spelet också, så att det är en viktig detalj att vi slipar på. Malmö då, Allan Kohn, ny tränare. Nu har du sett dem några matcher. Vad är han försöker skapa och vad skiljer mot det som Åge gjorde med Malmö? Nej, jag tycker inte man ser den här jättestora skillnaden än. Han har snackat väldigt mycket om att den här aggressiviteten, att man ska vara väldigt mycket i press hela tiden. Vi ser att Christiansen har kommit in i den rollen. Han vinner också idag i några lägen där han är väldigt, väldigt aggressiv. Utan han är inte bara den här bollspelaren, utan han är väldigt, väldigt bra i närkampsspelet. Och det kanske han har försökt få in i sina spelare. Vi ser att de är väldigt mycket på tårna och väldigt mycket återvinning i sitt spel. Men de stora linjerna har inte han hunnit sätta i detta Malmö FFN, tycker jag. Ska vi göra så att du tar ett litet steg inåt, så välkomnar vi in Daniel Andersson. Oj, oj, oj. Legenden. Välkommen. Och grattis till semifinalplatsen. Tack så mycket. Hur mycket betyder cupen i år för er? Den är såklart alltid betydelsefull, men i år blir den ju ännu mer betydelsefull, kan man ju säga, i och med att det är vår chans att komma ut i Europa. Vad säger du om matchen? Vad tycker du om den? Det var väl en ganska bra match, tycker jag. Två bra lag som vill mycket. Första halvlek tycker jag var lite svängigt fram och tillbaka. Sen satte den sig lite mer i andra halvlek. Vi hade en bra period. Sen hade de en bra period. Så att, det var en jämn och bra match, men jag tyckte väl... Jag var lite färgad, men jag tyckte det var rättvist till sist. Du, vi är lite nyfikna på bygget MFF och vart ni är på väg någonstans med det här. Nu, alla vet att ni har väldigt mycket pengar. Det är å ena sidan underlättar kanske ditt jobb. Men ny tränare in nu. Vad vill du få ut med laget, med Allan Kohn som tränare? Nej, vi vill kunna styra spelet och kontrollera matcherna. Både när vi har boll, men även när vi inte har boll. Att det är vi som lite sätter tonen. Att sätta press på motståndarna och sen kunna kontrollera när man har bollen och bli bolltrygga. Så att, det är väl egentligen så vi vill göra och spelarna till det. Och konkret då, vilka spelartyper är det då du vill peka ut och säga att det där är en spelartyp för Malmö just nu för att lyckas med uppnå det ni vill? Det gäller ju att alla är väldigt skickliga med bollen, och det tycker jag att vi har över hela banan faktiskt. Att både våra backar, ytterbackar och centrala mittfältare är bolltrygga. Och det kan, de som kan såklart bli bättre på det, va? Men det är ju egentligen det när man har bollen. Sen
när man inte har det så gäller det ju att kunna vara snabb in i press och kunna vinna tillbaka den där Oskar är en sån spelare, men även Anders nu som har kommit in som är väldigt aggressiv och kunna vinna bollen högt upp men även vinna tillbaka den om man förlorar den. Finns det något konkret som ni har skruvat på efter att Åge lämna, alltså förändrat i sättet att spela? Ja, så alla har ju kommit in och försöker sätta sin prägel och det tar lite tid va? Men vi har ju har ett litet annat sätt att spela. Du har sett att vi ibland går ner med tre backar och skjuter upp den ena och sen ibland har vi två backar och skjuter upp båda ytterbackarna. Så att, lite olika uppspelsvarianter för att sätta det. Så att, det tar lite tid men jag tycker mer och mer ser man linjerna. Det är några också frågetecken eller spelare. Ado har du pratat om, han är inte med och spelar idag. Vad hände med honom? Nej, men som vi sa, han var ganska tydlig med att han ville vidare och har inte riktigt visat den gnistan som man har hoppats på i både träning och match. Va? Så att, han får kämpa på här och så får vi se om vi ser han längre fram. Och sen är det Gische som hoppar in idag förvisso, som också var lite snack om under vintern. Vad är status på honom? Han har ju varit borta jättelänge. Var tillbaka lite grann i höstas men vi gjorde ett nytt ingrepp sen hösten och han nu jobbar sig tillbaka, gjorde ju två mål senast och kommer mer och mer, det är klart vi hoppas jättemycket på Gische. Har du någon fråga till Danne? Ja, massa, alltid massa frågor. Nej, ingenting sådär på rak arm, nej. Nej, härligt. Vad tänker du då framöver och hur ligger ni till med säsongsplanering och liksom mot Allsvenskan? Jag tycker det känns bra och vi hade ett bra läger nere i Dubai som där vi fick två bra matcher, två tuffa matcher som vi behövde växla upp tidigt. Va? Sen har vi haft rätt så bra motstånd hela vägen i kuppen tycker jag och nu växlar det upp ännu mer kvartsfinaler så får vi se vem vi får i semifinalen. Det är väl inte klar ännu va? Nej, inte riktigt. 0-0 fortfarande. Så att, nej, men just det här upplägget så har ju... tycker jag har lyft svensk fotboll, att man har tävlingsfotboll tidigare. Och då tycker jag man ser på spelarna som de växlar upp tidigare. Innan var det en rätt så lång lunk innan allsvenskan. Så att jag tycker att vi är i en bra fas. Sen är det med att hämta såklart. Härligt. Tusen tack för att du kom förbi och lycka till under säsongen. Tack. Vi tar oss till Staffan. Så att man med FF kommer att spela semifinalen på bortaplan. Antingen i Kalmar eller i Helsingborg. Det kan bli intressant. Men matchen pågår. Följ med oss nu till Kalmar så ska ni se vad som har hänt hittills. Vi såg en möjlighet i den första halvleken och det var Helsingborg som skapade den. Jordan Larsson. Ja, det är så skickligt och vilken jätteräddning där Jordan Larsson har läget. Kalmar FF alltså i rött och vitt. Det här var chansen som Helsingborg hade i första. Fantastisk räddning av Söderberg i målet. Andra halvleken innehåller fler målchanser. Stefan Larsson slår ett inlägg. Rasmus Elm har ju spelat väldigt bra den här säsongen och det är Rasmus som skjuter i stolpen. Marcus Antonsson bidrog med 10 mål förra året. Han fick ett friläge. Bra ingrepp därutav Pyzdrowski, målvakten i Helsingborg. Kalmar skapade mer. Det där var Romario. Men den sista chansen på ordinarie tid såg ut så här. Helsingborg och Kalle Johansson i ribban. Ja, det är så kallad köttarhörn. Och det kan inte komma närmare än det här. Förlängning i Kalmar och den pågår just nu, David. Den gör ju det. Ni kan följa hur det går där via appen eller så går ni in på SVT Play och så har ni matchen live där. Vi tar oss tillbaka till Staffan och fler höjdpunkter. Det hände ganska mycket i Malmö också som ni har varit med om. I den första halvleken, första chansen, Rodic. Ja, väldigt mycket från vänstersidan. Jotun och Berget var väldigt bra på vänstersidan den första halvleken och skapade mycket. Och sen då, det här som kunde ha varit Kjartanssons första mål i matchen. Han missade den chansen, Vidar Örn. Kujovic hade möjligheter. Det här var en av dem som vi såg i den första halvleken. I den andra kom målet. Berget kom inte till skott, men det kom en chans till. Och då gjorde han mål. Vidar Örn Kjartansson. Först Tinnerholm, sedan Berget och sen målet. Ja, Berget söker sig in väldigt mycket centralt. Berget, Rodic, Malmö är de som ligger bakom i princip allting. Även i den här situationen när han skarvar den. Norrköping flyttar inte över riktigt. Och då är Kjartansson där han ska vara.
Det är där jag tror Allan Kuhn vill att han ska vara, och han sätter han dit den. Malmö FF klart för semifinal, precis som Häcken igår. Häckens mål kom när det var en halv minut kvar. Kjartanssons mål kom en minut in i den andra halvleken. Norrköping tryckte på, men skapade bara en målchans egentligen i den andra halvleken. Så här såg den ut. Bra insats utav Norrköping, men Malmö i semifinal. Det stämmer. Malmö i semifinal, precis som Staffan sa, tillsammans med Häcken. Vi väntar in resultatet mellan Kalmar och Helsingborg. Och på tisdag så är det slaget om Stockholm, AIK mot Hammarby i den sista kvartsfinalen. Om vi försöker oss på och lite försiktigt blickar framåt då mot tisdagen, Stockholmsderbyt. Mm. Ja, det ska bli väldigt, väldigt kul såklart, med en härlig inramning på Friends. Två stycken lag som där AIK kanske har sett lite vassare ut, även om Hammarbys andra halvlek mot Ljungskile och senast var mot Djurgården som var bra. Där man fick se ett Hammarby som var med mer rörelse, mer kreativitet och inte minst en Alex på topp som så väldigt vass ut. Så att med AIK, tungt AIK, väldigt bra på fasta situationer. Markkanen och Brustad där uppe, två stora killar. Jag skulle vilja säga en liten härlig kille på inom mittfältet, Gravius, med sin fina vänsterfot och sin kreativitet. Det är roligt att se. Så att, det är en match som är helt omöjlig att tippa faktiskt. Mm. Så att, men att det kommer bli en härlig inramning och en härlig match, det tror jag. Klockan 18 på tisdag så drar vi igång sändningen inför den matchen. Ikväll har ni klockan 19.00 i SVT1, så är det Sportspegeln. Missa inte det, då får ni också se Zlatans fyra mål som han gjorde idag när PSG säkrade segern i Ligue 1 i Frankrike alltså. Tusen tack för att ni tittade. Malmö vidare till semifinal, likaså Häcken. Vi inväntar, och det följer ni på via appen, vilka mellan Kalmar och Helsingborg som gör dem sällskap. Hej då! Hej! Sändningen från Svenska Cupen sponsras av Flygbolaget Bra, GP Batteries, laddningsbara batterier, och Hultafors Handverktyg.